Då kör vi igång igen. Klockan är slagen, höll jag på att säga. Och Tor och jag byter plats nu, så att jag kommer att introducera Tor istället. Och Tor, han har då som ordförande i ISIS nu varit ute på spaning och spanat inför framtiden och vad vi ska tänka på som introduktion till övriga talare från industrin så småningom. Så, tack så mycket. Vi ska se när vi har presentationen. Några trender för vägen framåt. Lite spaningar, funderingar och annat runt trender runt inbyggda system. Och framförallt då lite kopplat mot utvecklingsorganisationen att ta fram nya produkter, i och med att det är det som centret håller på mest med. Och lite kopplat mer mot ledarskap och organisation, eftersom det kanske är mest intressant för åhörarna här snarare än den rena tekniken. Martin nämnde tidigare att liksom, vi går mot system som över tid blir allt mer komplexa och komplexitetsgraden ökar fantastiskt mycket. Och vad kan man dra för slutsatser av det och vad kan man se för saker som händer? Några och allt mer mjukvara. Några enkla funderingar då. Fantastisk graf det här. Rätt simpel då. Alltså det är resurs på ena kanten, det är tid över andra. Och om man tänker sig hur mycket resurs man använder för att utveckla en viss ny teknik eller teknologi. Kan säga att först någonstans börjar med någon idé. Det kanske bara är en enstaka person som har idén. Den kommer inte in i något nytt produktutvecklingsprojekt, utan för man får inte ta in det där just nu och då. Kanske inte kommer in i nästa heller. Så småningom kanske man gör ett litet förutvecklingsprojekt. Någon gång efter en normalt så kanske en 3-4 år, så säger man att nu är det tillräckligt moget, nu vill vi göra ett projekt och det här, nu är vi utvecklare. Vi kör projektet, det är rätt mycket folk som jobbar i det under något år eller liksom hur lång tid utvecklingsprojektet är, och sen lanserar man det på marknad. Så här ser det ut. Och vad som händer sen efter marknadslanseringen, ja, då har du den här produkten under rätt många år. Många av de här verkstadsföretagen har väldigt långa livscykler på sina produkter, och det är en utmaning. Men om man tar bara den här lilla tiden, så pratar vi väldigt mycket om tiden från idé till marknad. Hur snabbt ska jag få ut min produkt på marknaden så att den får vara där så länge som möjligt och kunna sälja så mycket som möjligt av reda. Och då ska jag säga att det har varit väldigt mycket fokus på själva utvecklingsprojekten, att göra dem mindre. Men en liten fundering eller spaning kan ju vara att fokuset kanske snarare ligger här. Om ni pratar om det här med att gå från idé till marknad. Vi pratar mycket om skunkwork, om man går tillbaka 20-30 år i tiden. Och vi har blivit väldigt duktiga på att organisera våra företag, så vi har allt mindre skunkwork i många av dem. Och då är frågan, hur adresserar vi det här förutvecklingsprojektet? För jag pratar inte om research egentligen, utan snarare förutveckling för att man ska ta fram idéer så att de är tillräckligt mogna för att gå in i storskaliga produktutvecklingsprojekt. För när man väl går in i projekten så måste de bli klara på en viss tidpunkt. Du måste vara mer säker på att den tidpunkt när du lanserar din produkt här borta, så måste vi mer säker på att du möter den tidpunkt vid rätt tillfälle. Och då får du inte dyka upp lika mycket nytt här, och då måste du liksom kvalificera dina produkter mycket bättre här innan. Och någonstans i allt det här så ska jag tro, min spaning, att det behövs rätt mycket jobb med ledningssystemen i företagen för att hantera de här förutvecklingsprojekten. Vilka satsar man på? Vilka man råd att satsa på? Vilka man inte råd att satsa på? Och i det här så kommer rätt mycket nätverksfrågor in i kanten. När vi går från att de här nya idéerna kanske bara var en avdelning som skötte om, eller liksom en sektion eller en liten organisation. Man tog sin nya idé, vidareutvecklingen. Ja, då kunde man kanske lösa det på den lilla organisationen. Men om vi går mot allt mer nätverkade produkter som hänger ihop, så kan man inte lösa det i den lilla organisationen själv, utan man måste vara flera stycken som hänger på och utvecklar den här nya delen samtidigt. Och det är en rätt stor utmaning. En funderingsspaning runt det hela. En annan
fundering, spaning. Om vi byter tema lite grann. Det här är The Hype Curve, eller Gartner Hype Curve, lite stiliserad. Hur många här, om vi tar hand upp, har sett Gartner Hype Curve förut? Hand upp. Det är en tredjedel ungefär här inne. Den säger egentligen, teorin säger att varje produkt går igenom samma cykelmönster. Någonstans då på axeln här så har du förväntningar, eller vad ska jag säga, snack, skriver i det tidningen, hur mycket man pratar om det över tid på den andra axeln. Det börjar med någon typ av innovation eller idé. Det är ingen som vet om det, man pratar inte så mycket om den först. Men så småningom så blir det mer och mer snack. Du kan läsa om det i tidningar, tidskrifter, populärvetenskapliga tidskrifter, akademin, forskare, andra pratar om det, händer massvis. Men det står liksom inte riktigt igenom. En del startar företag, det funkar inte riktigt och då kommer det ner en sån här desillusionsfas. Påminner väldigt mycket om det som Fredrik pratade om, duchasm, som kommer där senare. Och någonstans ytterligare efteråt så kommer det till att ja, nu, det är liksom mogen teknik, nu funkar det, nu kan vi introducera det, nu kan vi göra på allvar. Och i praktiken så är det först här borta som man börjar tjäna pengar på det. Och teorin säger att all ny teknologi går genom samma kurva, i princip. Teorin säger också att varje ny teknik går olika fort i den här kurvan. Och teorin säger att en del av de här idéerna når inte hela vägen fram, utan försvinner på vägen på grund av att det finns konkurrerande standards eller liksom att det finns två konkurrerande teknologier som slåss mot varandra och då är det bara den ena som liksom, går igenom. Om det är på det här viset, vad ska man kunna säga då? Jo, skulle man kunna sticka ut haka jämfört med den fråga du hade. Det är väldigt lätt att förutsäga framtiden. Det är väldigt lätt att förutsäga framtiden. Alltså, du, skulle man säga det får man sticka ut hakan en del, va? Men i grunden, de stora tekniktrenderna är rätt lätt att se. Det är otroligt mycket snack. Det är jättemycket alla tidskrifter, tidningar, allt möjligt händer här. Och det är flera år tills du börjar tjäna pengar på det och innan du kommer till den här fasen då liksom du verkligen står igen på allvar. Men det är väldigt svårt att tajma det rätt. Det är en av de svåra utmaningarna. Det är minst lika många företag som tar sin nya, den nya teknologin, försöker applicera det, lanserar det stort och lägger mycket pengar på det men hamnar här och märker att det finns ingen marknad som bär riktigt, precis som det de som missar hela tåget totalt. Det kan vara svårt att ta konsekvenserna av den här nya tekniken också lite grann. Om man tänker på Apple och iPhone till exempel, så fick ju ett väldigt stort genomslag på hela mobiltelefonbranschen. Så var det ändå så att de var ju inte först med appar. Alltså långt innan hade Nokia och Sony Ericsson, det fanns appar. Nokia hade mycket appar, de trodde att det här är framtiden med appar. Nokia trodde att framtiden låg i liksom användargränssnitt som var liksom med touchscreen och lanserade telefonen med touchscreen och med appar. Flera år före iPhone. Men fortfarande väldigt bra batteritid, 3G, det var inte riktigt användarvänligt. De tog inte alla delar utav de konsekvenserna. Och sen när den här tekniken väl slog igenom med appar och med nya typer av användargränssnitt, så står Nokia där som har sett det här länge med ett operativsystem, Symbian, som inte klarar av att lansera. Du kan inte köra den här nya tekniken på. De har inte plattformen sen för att liksom följa med det. De har gjort liksom massvis med saker här, men de har inte riktigt tagit konsekvenserna fullt ut. Vad det innebär. Hur det kan se ut i framtiden. Jag tror att det är rätt svårt. Alltså det är otroligt svårt att ta de kostnaderna i tid och ta den utvecklingen i tid. Och någonstans i hela det här så kan man ju fundera över den här frågan. Nätverk. Om det nu är så, om en av de stora frågorna som är att tajma det rätt vid rätt tillfälle, så kan man ju fråga sig vilka som är ens konkurrenter och vilka som är ens partner. För det kan ju vara andra konkurrenter som är med och hjälper dig att liksom bygga marknaden, att marknaden och de andra med och gör det samtidigt. Och man kan ju göra produkter där många saker hänger ihop
så måste ju alla delar i det här vara med. Liksom både kunder, beställare, leverantörer, allihopa vara med för att liksom marknaden ska ta fart på allvar. Och det tror jag är en av utmaningarna, hur man tar de timingbitar för det satt. En spaning, fundering där. En annan kan ju vara den här, rätt uppenbart. Vi går från allt mer hårdvara till mer mjukvara. Men det gör också att vi får en kostnadsförskjutning i våra produkter från tillverkningskostnader och logistikkostnader till mer mjukvarukostnader som ren utveckling av mjukvara, till systemarkitektur för mjukvaran, plattformsutveckling, variantbildning för mjukvaran, testsystem, hur säkerställa att den här produkten fungerar. Den här extremt komplexa produkten som Martin berättade tog många miljarders år att verifiera om man ska göra det fullt ut. Och överhuvudtaget underhåll. Och det här är en rätt svår, det är ju rätt svårhanterat. Tillverknings- och logistikkostnader är rätt komplicerat att räkna, men alltså det är relativt enkelt att räkna ut de kostnaderna jämfört med de kostnader som är där borta. Okej, vi gör en variant till, hur mycket kostar den? Ja, det står även på alla andra produkter som har i sin produktfamilj och liknande. Så där är rätt svårberäknat, och risken finns att man underskattar det hela. Så att mer fokus på de här bitarna skulle man kunna säga är väldigt nödvändig. Jag kan se flera saker. Plattform, variantbildning, minska antalet varianter, få till en plattform, hur systemarkitekturen ska se ut, hur man ska underhålla den. Testsystemet, alltså kunderna bryr sig sällan om hur testsystemen ser ut. Underhållen ser ut, så att många av de här kostnaderna som dyker upp är rätt mycket interna beställare som står för. Om man tänker med det här med kundfokus, få beställare från kunderna, så får man upp rätt mycket interna beställare som står som kravställare för hur det här ska fungera. Det kan vara rätt lurigt. Vilka är de? Det är inte helt självklart. Om man har haft en rent elektromekanisk produkt så kanske man har haft en produkt där man har sålt produkten. Man kan ta ett hyfsat bra pris, men priset urholkas med tiden om man liksom inte gör någonting mer än. Och då har man mött det med olika typer av kostnadsrationaliseringsprojekt på produkten. Så man sänkt kostnaden på produkten för att göra den billigare och billigare att tillverka. Om det är mindre andel av produkten som ligger i hårdvara, då biter de här kostnadsrationaliseringsprojekten, de biter ju sämre. För det finns mindre hårdvara att ta i. Det finns en risk för det. Och istället så får man en faktura med liksom underhållskostnader. Vi har bytt operativsystem på utvecklingssystemet som utvecklar den här produkten. Liksom en faktura extra som kommer några år efter man lanserat den. Och kunden ser inte ett skvatt av den ökade funktionaliteten. Och det där är rätt svårt att kanske bidra till att man måste leverera fler produkter oftare med ökad funktionalitet. Och om man tittar på de här systemarkitekturen, om man då gör lite för dåliga vägval i systemarkitekturen, att den blir lite för råddig. Och det är en stor risk att man är där det är lite rådigt, för att det är alla de här större svenska bolagen har en historia av väldigt många produkter under lång tid. Man har ett avtryck med redan lanserade produkter som man ska underhålla, som är rätt tungt då. Men blir det här lite sämre, så får man ju otroligt mycket av R&D-kostnaden går egentligen till underhåll istället för nya innovativa produkter. Man behöver jobba rätt mycket med det. Det kan vara rätt svårt att ta betalt för underhållsutvecklingsgrejen, bugfix. Men om jag skulle komma in med min bil liksom till en bilverkstad och säga ja, men de pluggar in den här OCD-kontakten och byter programvara i den. Och så säger de att jag vill ha 2000 spänn för bugfixar liksom i bilen. Så skulle jag inte bli så glad som kund. Det skulle vara rätt svårt att ta betalt för den typen av underhåll. Och det driver lite grann till exempel att bilindustrin börjar prata mer och mer om leasing och serviceavtal och andra typer av affärsmodeller för att på något vis få en kontinuerlig intäkt för att ta hand om det som är kontinuerlig utveckling. En bild, en spaning där. Och någonstans runt allt det här
så pratar vi om lite grann utifrån det här förr, vi pratade om att IT-systemet inte är ett IT-system, utan liksom, okay, vad kan du åstadkomma med det hela? Så att produkten, tjänsten är vad man vill åstadkomma, hamna mer och mer i fokus. Och någonting man kan fundera på i relation till det är ju lite grann fokus på kärnverksamheten, fokus på den här produkten, tjänsten man vill åstadkomma. Ja, du gör din produkt, likartad produkt, år efter år. Du vidareutvecklar, kommer med nya features och levererar den till kunden. Vad är då slutmålet? Är det ett projekt egentligen överhuvudtaget? Vi använder väldigt mycket projektmodeller, projekt, liksom att vi genomför saker i projekt på många ställen. Men har vår produkt eller vår tjänst som vi levererar egentligen ett slut? Eller är det någon slags kontinuerligt linjearbete, en process, utvecklingsfabriken, ett program som man genomför? Och ibland kan jag tro att man lurar sig lite grann med orden. Och där kommer en del problematik in. Någonstans så pratar ju väldigt mycket om alla de här utvecklingsmodeller, vad det är frågan om, så blir det rätt mycket en fråga att samla ihop ett antal personer för att åstadkomma någonting längre bort i tiden. Och du samlar ihop dem med syfte att liksom ge dem lite närmare kontaktnätpunkter för att sprida information. Både liksom vad som händer deras del till andra, men också för att vad de ska åstadkomma. När jag började en gång i tiden på IBM så hade vi en projektadministratör i projekten som hade sin uppgift bara att hantera information. Den var ju rationaliserat bort med tiden. Men jag bara tror att med den mängd information vi har så kan vi fråga var liksom hur hanterar du på bästa sätt. Vilka är ledarna? Ja, om vi ska leverera det här med produkten, tjänsten i fokus. Alla har vi läst Steve Jobs bok. De flesta här säkert och ser liksom hur maniskt intresserad han var av det, hur produkten såg ut i användarupplevelsen. Vi kanske kommer från företag som är väldigt mycket konglomerat och många olika typer av tjänster. Och då av väldigt många olika typer av produkter, då är det inte det som genomsyrar företaget, utan det är mer hur man organiserar och leder på den vägen. Men har man mer mot produkten, tjänsten och mer kärnverksamhet, ja, då dyker andra saker upp som fokus. Jag ska ta ett citat här från en känd svensk industriman. Han sa så här: "The future of a company is too important to be left entirely in the hands of executives trained in finance or business administration." Det var ett tufft citat, tycker jag, uttalat av honom. Det var Leif Östling som sa det. Jag tror att det finns alldeles utmärkta möjligheter att ha någon som är väldigt duktig på finans och business administration i företag, och att det också behövs. Men någonstans behövs det folk som präglas av vad man levererar till kunderna. Och det är egentligen inte chefer bara, utan det kan vara systemarkitektledare, projektledare. Många utbildade kanske för, om de är ingenjörer, utbildade för 20-30 år sedan i mekanik, elektronik och liknande. Och hur mycket har man då inom mjukvara, den typen av teknik då? Hur sätter man kulturen i företagen för att få det på rätt håll? Det här var några spaningar, funderingar. Jag pratade lite grann om systemarkitektur och vikten av den för att liksom hålla ihop produkten och få minskat underhåll. Lite grann kvalitet, och väldigt mycket så handlar det om hur löser man det här med verifieringsproblematiken av komplexa system. Och ledarskap och metodik, lite funderingar där. Och av en tillfällighet så kan man säga så är det fokusområden då för ICES. Det är det vi jobbar med i den här typen av produkter och pratar ihop oss om och försöker liksom bli tillsammans bättre på. Tack för mig. Tack Tor. Tor återkommer också i panel så småningom för frågor. Ja, då ska vi över till de här företagen som då har kommit att använda den nya tekniken i sina produkter, in i verkstadsföretagen som har blivit en annan typ av företag. Och vi startar med Ulf Södergren, som nu inte längre då bara är ordförande i avdelning 1 för maskinteknik, utan dessutom då är CTO på ett företag som också ägnar sig åt en massa IT-utveckling.
Och det är, jag tycker det var så skönt en gång i tiden när man kunde gå till ett företag och sen tillverkade en produkt och så köpte man produkten och så gick man hem med produkten och då ägde man den. Men jag känner de här möjligheterna som finns idag ser det på det sättet att plötsligt ser det som så att de här företagen kommer man vara ständigt beroende av därför att de ska koppla upp men på en jävla massa sätt. Alltså. Är det så med en duktig nyckelfabrikant som Assa Abloy också? Ja, vi får väl se. Jag ska inte tala så mycket om tekniken utan de problem vi upplever snarare. Men jag ska börja med några bilder om Assa Abloy. För jag vet inte hur mycket ni kan om Assa Abloy trots att det här är ju närmaste hjärtat ni har. Ni bär våra grejer på er varje dag, ändå kan ni så lite om Assa Abloy. Stämmer inte det? Framtiden ligger ännu närmare hjärtat. Korten, för de har man ofta i plånboken. Och om man inte som jag då har telefonen. Och det är här som är morgondagens credential som vi alla läser om och alla har sett. Men det är inte så lätt som att fixa det bara med teknik. Det är en resa och jag tänkte berätta lite om den resa vi har. Och den problem... Alltså, du är skrockfull. Får man ha kort? Får man... Det här var credentials, det var inte nycklar. Kanske jag inte ska ta de där grejerna heller. I alla fall, Assa Abloy, kom ihåg de här bilarna lite grann för jag kommer tillbaka till dem sen. Jag vet inte om det är en Scania, jag är ledsen Martin, där i USA. Ni är inte så stora. Nej. Med bara en eller två bilder om Assa Abloy. Assa Abloy är inte ens 20 år gammalt. Ändå omsätter vi ungefär 50 miljarder och vi levererar en vinst på ungefär 8 miljarder. Och har idag en börsvärdering som Sandvik ungefär. Och ändå är vi så okända. Trots att ni alla lever med oss. Och jag vet inte riktigt vad det beror på, men vi har fördelen tror jag att smyga i skymundarna de fina teknologiföretagen som Sandvik, Scania, Alfa Laval och andra. Men vi måste ju naturligtvis ha samma teknikresa, samma förändring som de har. Och det är det jag tänkte berätta lite om. Vår affär, den är the global leader in door opening solutions. Så alla dörrar, om de är industri, kommersiella, eller hemma vid, inne och ute, är sånt vi tillhandahåller. Och inte bara dörrarna, utan allt runt en dörr. Så vi är den fysiska världens portaler. Och ja, det är värt att fundera på när vi talar affärer så småningom här. Men vi kommer naturligtvis från en väldigt mekanisk värld. En cylinder, vet ni hur en cylinder funkar? Gå in och försök att ta isär den annars. Ganska sinnrikt finmekanik. Ungefär lika gammal som skrivmaskinerna. Linus Yale gjorde den första på 1840-talet. Och sen dess är de där. Och vi funderar inte så mycket på vad det är. För vi sätter in dem i våra dörrar och där är de i 30 år. Och sen byter vi ut dem. Och svensken byter inte ens ut cylindern när han byter hus. Utan litar på att föregående ägare har behållit nycklarna för sig själv. Men det finns en förändring även i vår värld. Den förändringen började faktiskt på 70-talet redan på hotellsidan. Wincard, eller Triowing som var på den tiden, och gjorde cylindrar som alla andra, gick in och började tillverka. På den tiden var hålkortslås. De första var mekaniska hålkort som så småningom blev magnetremser och idag är RFID. Alltså kontaktlösa radio frequency identification. På 80-90-talet så ökade det som vi kallar för electronic access control. Ofta i perimeterkontrollen på hus, inte så mycket på insidan. Baserade till början på smart cards och småningom RFID-teknologin. På det här millenniet så kom de elektroniska cylindrarna. Och då har vi tillsammans med all mekanik som finns i de här cylindrarna också brötat in lite elektronik. Små ASICs som ska få plats. Där nyckeln är energibärare. Batteriet finns bara där så att de här ska kunna sättas lite överallt. Och nu, de senaste åren, så läser ni om hur residential locks, hemmalåsen, blir elektrifierade och digitala med möjlighet att öppna med telefon. Och Verisure tillsammans med oss, Yale, har lanserat det på den svenska marknaden. Jag tänkte fokusera på de här två och berätta två stories om lite hur vår resa ser ut. Om vi tar då Click som vi kallar den. Click är ett utvecklat för att ta hand om framförallt
Ja, det ska jag inte säga, nu säger jag fel. För det var inte utvecklat sådant hus. Det är någonting vi har funnit ut efter 10 år. För det var egentligen en förlängning på det mekaniska. Vi tänkte mekaniskt och så petade vi in lite elektronik. Men efter 10 år har vi förstått att det finns ju faktiskt en kundgrupp, ett segment. Utility companies, telekombolagen, vattenverken, elektricitetsbolagen. Som har många olika stationer på olika platser. Där det är svårt att koppla upp. Då är det väldigt bra att ha en cylinder där batteriet sitter i nyckel. Och sen då så kan man ju kunna ladda den där nyckeln. Jo, det kan man göra. Man har en manager som styr hela systemet. Och sen så använder vi ju då den fina teknologin då som Ericsson och andra har utvecklat. För att transferera de koder vi behöver för en viss tidpunkt till den nyckeln. Så den bara kan öppna då antennboxen en viss tid. Ni förstår skillnaden mot tidigare. Här kan man ha en nyckel. En serviceman kan bara få användning av den en viss tid. Vad kan man göra med det? Jo, man kan ju börja styra flöden, effektivisera flöden av stora mängder av maintenance och servicefolk. Och plötsligt har vi skapat ett värde som ligger utanför mekaniken som vi inte själva förstod. Och nu talar vi om stora system. Vi har börjat nere i München till exempel med deras. Vi har en 30 000 cylindrar ungefär installerade. Och det kanske är en fjärdedel av deras totala behov. Vi har France Telecom där vi har börjat i en liten skala med ett antal 1000 cylindrar. Det är ungefär som en beta-installation. Där kan man tala om kanske 100 000. Så det är oerhört stora system med stora informationsmängder. Och det låter väl bra, men vi utnyttjar ju inte det här då kommersiellt. Och först nu, ni ser här, nu, slutet på förra året, börjar vi tala om common hosting. För den här webbmanagern som vi talade om, det är molnbaserat då. Vi talar om IT-services, subcontracting. I detta nu talar vi om modular software licensing. Så vi är väldigt infantila i hela den här utvecklingen. Men det kommer. Och vi har en tydlig plan. Och jag vet, jag talade med Ericsson från början. Och det påminner väldigt mycket om Ericsson men för 25 år sedan. Där ni var väldigt... Paul gjorde inte mycket här. Och sen så växte det. Och jag tror personligen att det är nog det sättet man ska göra det. För då behärskar man det man gör också. Och då blir kunderna glada och nöjda. Så det här är resan. Men det finns ju en del... utmaningar med det här. Fit and forget, det var vad våra låsmedel gjorde förr. De stoppade in en sån där cylinder, som jag sa, bytte man den efter 30 år. Nu måste vi hela tiden underhålla, utveckla vidare. Vi måste ha 24/7 service. Och support. Det hade vi aldrig tidigare. Och till och med våran bransch, de som verkligen sålde elektronik och mjukvara, de sålde egentligen hårdvara. Det var paneler och det var läsare och annat. De sålde inte mjukvara. Och ändra på det beteendet i branschen är inte så lätt. Livscykeln 30, här ser ni fördelen. 8-10 år. Plötsligt så har vi en volym, skulle kunna ha en världsvolym som är 3 gånger så stor. Och sen är produkterna dubbelt så dyra dessutom eller mer. Då förstår ni den multiplikatoreffekt som vi ser framför oss och som vi jobbar mot. Men vi har sålt till distributörer. Vi har sålt till distributörer som har sålt till installatörer som sedan har satt in dem. Då når man inga förståelse för vad slutanvändaren egentligen vill ha. Vi lyssnar inte på slutanvändaren bara. Vi försöker förstå deras process och därigenom leverera framtiden. Men hur ska vi göra det? Jo, då måste vi skapa resurser som vi aldrig haft. Säljresurser som faktiskt approcherar slutanvändare. Sen har det varit den där, det flyttas upp i molnet istället för att man har lösningar. Fördelen med det här för oss är att man kan uppgradera kontinuerligt. Den här biten är oerhört väsentlig. Och speciellt nu när vi kommer in, som jag kommer visa lite senare, i en värld där mobila nätverksoperatörer, företag som Ericsson, Samsung och andra är med och fightas.
intellectual property. Det räcker inte med som vi gjorde tidigare att utveckla vår intellektuella property, patenten, i produktutvecklingen. Vi måste ligga flera år framför. Och någon av föregående talarna var inne på det där, hur viktigt det är att idealisera mycket tidigare man börjar produktutvecklingen. Att ha en känsla för vart man ska och börja titta på, så man inte målar in sitt hörn när man vill börja utveckla produkterna. Och sen den här punkten ska man inte glömma bort. Det är oerhört lätt att bli carried away när man talar mjukvara. Det finns, man kan ju göra allt egentligen. Och konsten är att kunna fokusera på det som är rätt och det som levererar både tillväxt och lönsamhet. Otaliga är de projekt där man gör lösningar som aldrig blir färdiga att sälja. Så det är några av våra utmaningar. En annan värld, och här då kan man säga att det här var vi kloka nog att köpa ett bolag som låg längre fram än vad vi gjorde för 10 år sedan drygt. HID, Hughes Identification, som det betydde en gång i tiden. De var fokuserade på identifikation, RFID-teknologi. Från början väldigt mycket då kring kortet. I ett sånt här kort, det syns ju inte, men så finns det ju en antenn och det finns då ett chip. De har tidigare på den här teknologin och är världsledande. Och de har tillfört oss väldigt mycket. Kopplingen det här, lite partnerskap fast den är intern. Men vad som håller på att hända här då 10 år senare, det är att möjligheterna att ersätta detta med detta gör ju att de affärsmodellerna som vi har tjänat och de HID har tjänat mycket pengar på försvinner ju. Nej, det gör de inte. För vi säljer mera nycklar än vi någonsin har gjort idag. Så det är inte så att det ändras från dag till dag, utan det adderas på. Men man måste vara med i den här möjligheten. Och då är det ju fråga om att sälja koder. Man säljer alltså koder och inte kort. Och de där koderna, de ska ju vara säkra. Och det är säkra koder som är flexibla och kan anpassas. Det är egentligen det vi sysslar med i det här fallet då. För olika typ av applikationer, olika typ av segment. Vi har olika krav i vårt hem mot vad man har på hotellet. Hotellet, där försöker man ju undvika det här med att man ska gå till reception och checka in. Man får alltså sitt hotellrum bokat direkt i telefonen. Man får ett litet meddelande om att du kan ta dig in på det rummet när du kommer. Och dessutom i framtiden så vet de exakt vilken temperatur jag vill ha i rummet och ungefär andra saker då som man kan styra. Det finns redan där. Jag själv har använt teknologin då i de beta-sajter som vi har runt om i världen. Men då gäller det också att vi har möjligheten att skapa säkra lösningar. Och egentligen är det, kan man säga, kassaskåp där koderna förvaras i, som sedan levereras oerhört säkert ut till telefonen. Och det behöver inte vara via SIM-kortet, för SIM-kortet ägs av mobila nätverksoperatörer. Finns det någon sån här förresten? Nej, för de är rätt svåra att göra med. Nej, men de ser ju den här affären för sig då, och det är klart att de vill ha sin del av kakan. Men samtidigt så vet de inte exakt hur de ska hantera det. Och jag kommer tillbaka, det är lite av vårt problem här. Nätverkandet, yes, det måste vi ha. Men vad svårt det kan vara ibland för många av sina egna idéer. Ekosystemet växer snabbt. I början var det en läsare och ett kort. Idag öppnar vi datorn med kort. Många av er printar papper med kort. Då levererar vi bara en mjukvara till printertillverkarna. Och sen är de kopplade tillsammans. Så ett bra system idag, då går du in genom ytterdörren i huset och sen öppnar upp din dator med samma kort och du går till vändingmaskinen, alltså matvaru eller varumaskin, heter det på svenska. Varuautomat, tack. Och sen då så printar man sina papper. Har man inte gått in genom ytterdörren, då ska man inte kunna öppna sin dator. Det är ju en säkerhet. Så det finns massa sådana saker hur vi kopplar ihop. Framtiden då vill man ju ha alla sina credentials i den här. Alltså
då vill man ha bankkortet, man vill ha accesskortet på SL, man vill ha kortet till jobbet. Och då utvecklar vi naturligtvis en wallet där man stoppar in olika kort i den här som kan vara öppna samtidigt, så man kan gå till dörren och sen kan man gå till tunnelbanan och sen kan man betala. Möjligheterna finns där. Men ni alla vet, ekosystemet bakom funkar inte riktigt. Så några av de utmaningarna här då, det var inget problem att gå från fysiska nycklar till virtuella koder. Det var enkelt. Från hårdvaruförsäljning till mjukvara, det är mycket svårare, för hela industrin inklusive slutanvändarna är vana vid att köpa hårdvara, saker de kan ta på. Men det kommer bli både produkt- och serviceförsäljning. Och möjligheter. Vi säljer redan idag embedded solutions. Vi säljer chip, vi säljer rena licenser, vi säljer mjukvara som andra använder i sina system för identifiering och autentisering eller verifiering. Så en bankkontrakt, när man gör ett bankkontrakt, då vill man ju veta att man sitter och pratar med rätt person. Och då använder vi också den här typen av kort med ungefär som man använder bankdosan. Höga krav på säkerhet, extremt höga krav på kryptering när vi jobbar mot den amerikanska myndigheten som har sin egen säkerhetsnivå då. Men det skapar möjligheter till framtida nya typer av affärer. The need for and the evil of partnership kallade jag den här bilden. Och vi är beroende av många spelare i det nya ekosystemet. De flesta har sin egen vision och sin egen agenda. Det gör det svårt. Våran gamla installationskanal, låsmedierna, de var vana vid mekaniska produkter. De hatade allt som det var två tampar utifrån. Om det så bara var en elektrisk koppling. Den andra sidan som är de är elektriska installatörerna eller system integrators, de hatade allt som var mekanik. Och idag så konvergerar ju teknologin så att vi har i låsen har vi läsarna. Och det här skapar problem och funkar bra i den här delen av världen, för låsmedierna i Skandinavien och Finland är välutbildade, duktiga och klarar av det här åtminstone det stora flertalet. Men i många andra delar av världen så funkar det inte det. Och sen då så har vi de vi är beroende av, för vi gör egentligen inte systemen, vi gör subsystemen. Vi går inte in och konkurrerar med våra kunder som är Siemens, Honeywell och de som gör hela systemen för byggnader. Vi gör ett subsystem som sömlöst ska integreras i deras system. Men det är klart, de har ju sin egen agenda. De utvecklar inte sina system för oss. Och när vi ska integrera, då måste vi vänta på att de ska bli färdiga. De har ny generation. Så det är en otrolig mängd olika saker som måste falla på plats. Så det gäller att både is i magen och en ordentlig uthållighet. Så, conclusion. Det som har möjliggjort att vi i den här branschen, och kanske lite sent, det är miniatyriseringen. Våra produkter är ganska små att få in allting i. Idag är det inte ett problem längre. Identifikationsteknologin har utvecklats snabbt. Jag har inte pratat någonting om biometri som naturligtvis kommer. Men det är en hel eftermiddag i sig. Connectivity, att kunna koppla ihop saker utan att det finns standard. Då måste man jobba med gränssnitt som är smarta, enkla och som folk accepterar. Jag har två av mina kollegor som sitter här borta idag som jobbar med den typen av frågor. Energisnåla. Vi jobbar ju utan att vara uppkopplade med el. Så energisnåla lösningar är ofta en begränsning. I hotellåsen sitter faktiskt två batterier, eller flera batterier. Fler än två. Det tänker man kanske inte på. De ska ju vill ingen som vill hålla på och byta, utan de ska väl räcka ett antal år. Wireless communication, Zigbee och annat, och nu Bluetooth senast, Bluetooth Low Energy. Det är ju ett lyft för oss. Och sen nätverkandet, och det globala nätverkandet, det är någonting som vi ser som en framtid. Den andra då, conclusion, det är new business som kräver new skills. IT och service. Det är inte gamla låsbranschen. Och vi måste då ställa om. Idag har vi faktiskt fler ingenjörer i koncernen som är
elektronik eller elektromekaniska än vi har mekaniska ingenjörer. Vi spenderar mera pengar på elektronik mjukvara än vi gör på mekanisk utveckling. Partnering är ett måste och vi måste lära oss att leva i det som kommer från väldigt traditionell industri. Vi måste också lära oss att ha ett längre scope, long-term planning och generationsplanering och det här som jag nämnde om IP-strategierna. Vi måste vara mycket tidigare på IP-bollen, annars blir vi inmålade i hörn. Och modularisering. Vi jobbar med moduler idag både för den elektroniska hårdvaran och elektroniska mjukvaran. Och det är ett måste, både för att få upp volymerna, för att få ner kosten, men framförallt snabbheten till marknaden. Så genom det här, allt det vi jobbar med, att koppla upp oss med wirelessly eller med hjälp av kabel, så är vi nu vi är färdiga för den nya möjligheten som vi alla kallar Internet of Things. Och det finns många, många, många portaler där ute, fysiska portaler, dörrar, där information är viktigt och kan säljas om vi bara gör det på rätt sätt. Tack! Tack Ulf. Vi kör samma upplägg som tidigare, att vi tar fram talarna på slutet för frågor och en paneldiskussion. Och nu så är då en av de här potentiella partnerna som ni bygger vidare på då, Ericsson på plats och Paul Bergström som är Vice President Marketing and Communication på Ericsson Global Services. Och ni har ju lett den här utvecklingen, har vi hört, ända sedan 70-talet eller annat med digitaliseringen. Och ni är en spelare som har överlevt längre än de flesta andra i telebranschen. Mycket välkommen. Tackar, tackar. Vi hade tänkt att fortsätta göra så också. Tänk förresten också, första reflektionen, hur många fantastiskt med alla dessa dörrar som kommer uppkopplade. Ja, men bara en av de delarna, och då börjar man då snabbt fundera tillbaka att okej, det är dörrar och det är det ena och andra och tredje som man skulle kunna tänka sig med det här med telekom. Men vad jag hade tänkt att försöka utgå ifrån är våran vy på hur vi ser på både samhället och lite trender, inte bara idag men också hur vi traskar framåt och vad vi då kallar the networked society. Egentligen det uppkopplade samhället. Och genom, jag vet om att det kommer vara väldigt mycket svengelska i den här presentationen. Så ni får hålla till godo med det. Men The Network Society, om vi då tänker alla dessa dörrar. Redan idag så börjar vi då se alla dessa bilar som är connectade. Du plockade upp Connected Cars. Det är en av de absolut största delarna som vi har som ett R&D-projekt in mot en av vertikalerna. Det är egentligen en mjukvaruplattform som är helt och hållet in i då IT-lagret som hjälper då Volvo för att faktiskt få ihop, inte bara för chauffören att kunna göra maps and navigation, men också som du plockar upp apropå det här med försäkringar, apropå att kunna ge lite extra hästkrafter. Och det finns mängd olika delar som man i princip kan lägga upp som de här apparna ovanpå det här IT-lagret. Och när man börjar plocka ihop alla de här olika möjligheterna, och ja, min bakgrund är lantbrukare. Och det är jättemycket diskussioner apropå hur man gör med mjölkproduktion. Jag är inte inne på mjölkproduktion. Men om ni bara ser alla dessa kor som går och hur man faktiskt får den där effektiviseringen. För i slutändan så är det ju en effektivisering även där. Fastän det också är bara då, jag vet inte vad det var som det är, 1,5% utav 1,6% av hela svenska befolkningen. Så ser jag fortfarande en stor potential av det. Jag hade däremot tänkt att börja med den här som sätter lite grann Ericsson i sitt perspektiv. För jag tror förmodligen så de flesta av er har samma vy som alla andra som vi brukar ta första diskussionen med vad Ericsson egentligen är. Och vi kommer ju från radiobaser, antenner, även allting som finns i marken. Hur man får A till B utav en kommunikation mellan telefoner att faktiskt fungera. Och det började så tidigt som 1876, och då var visionen att
Communication is a basic human need. Och därifrån så kan vi faktiskt säga att den visionen funkar fortfarande. Men vi kommer också tillbaka till många av de här teknikskifterna och hur vi har skiftat från verkstad och nu på senare år blivit mer och mer ett IT-företag. Och sen kan man, jag menar, det som är intressant av de här timmarna tidigare, att egentligen all den här teorin som vi har gått igenom går ju faktiskt att applicera i olika delar av den här kurvan. Och om man säger här, redan på 50-talet så kom den första mobiltelefonen. Bara den var ju en revolution på sitt sätt. Sen har vi 3G och 4G. Och där kanske vi kommer tillbaka till de här, the hype curve. Vilka fantastiska saker man kunde göra med det. Men sen så hade vi också det här lilla problemet. Det fanns inga telefoner, så det gick ju kanske inte riktigt att utnyttja det. Det fanns kanske inte riktigt utav alla de här tjänsterna som man kunde utnyttja det heller. Så det har ju haft den här lilla hype curve-delen utav allihopa. Så det finns, jag skulle vilja säga att under bara de här timmarna att lyssna in så finns det många av de här teorierna som man direkt kan applicera. Men vad jag skulle vilja att ni kommer ifrån efter de här 20 minuterna är snarare vart vi som företag är på väg. Och det kommer lite tillbaka till Ulf, och du plockar upp den här. Man har de olika lite äldre delarna som nycklar, kort och telefon. Alla olika industrier som vi nu börjar titta in på har en del där du faktiskt kan applicera telekommunikationsdelen i det hela. Ändra kan det vara ren kommunikation mellan människor, eller också att man bländar ihop det, att det faktiskt är mellan olika machine to machine, prylar till prylar. Så jag kommer att ha två stycken exempel. Den ena såklart mot bilar måste jag knyta tillbaka till, och den andra som är mer utav en verkstadsdel. Den första då med bilar är NASCAR. Om alla känner till NASCAR, eller om jag förklarar vad NASCAR är, det är att man åker runt i en oval bana i en jävla massa varv, om man nu ska uttrycka sig så. Och för att verkligen få den här känslan vad det är som händer, så finns det väldigt mycket statistik som ligger bakom. Det finns enormt många olika sensorer som ligger där. Det finns även många olika kameravinklar, och det finns jättemycket olika intressanta delar som chaufförerna har framför sig. Men lika mycket som serviceteamet som tunar bilen. För de sitter remote och tunar bilen när de åker. Allt ifrån hjulinställningar till motorinställningarna till de här vingdelarna som du har längst bak. Och om man då tänker sig då som sitta som spectator i en av de här stora arenorna. Om du bara skulle få lite av den informationen, så blir det ju en helt annan möjlighet att följa racet. Och en helt annan känsla att om du vet om att den här killen kanske bara har 1% kvar utav sin tank i relation till en annan kille som har väldigt mycket mer kvar utav sin tank. Och du vet om att det är 3 varv kvar. Att då ha den här känslan, du vet statistiken, vilket val kommer han faktiskt att göra? Så får du som användare och när du sitter på den här stadion en helt annan upplevelse. Och det är ju en utav de delarna som telekommunikation faktiskt kan ge till det hela. Jag ska klicka igång den här. Jag har gjort det som YouTube-klick så att ni faktiskt kan titta på den hemma också. Vi gör så där. Well, have a good day here. I really believe it's gonna be good. And four, buddy. You're ready to be smart. Be ahead. Jimmy Johnson, and he slams the inside retaining wall. Several other cars in front. For over 50 years, NASCAR has been creating the ultimate race experience for fans around the world. And today, a serious part of how they do that involves providing fans not just live action, but real-time action with unparalleled access to communicating and sharing their experiences and receiving real-time digital information as to what is happening on the track. Oh, no! There they go! Hold the brake, hold the brake. Come on, come on. Wow. A lot of the racetracks are located outside of major cities, so very few of them are located right in the heart of a big city that already has a large network. And in this day and age, with the digital technology that we have, once everybody gets in the stadium together and they're all using their wireless technology, it definitely puts stress on our network. NASCAR racing goes 10 months. We run from February to November, and we're in a different city every weekend. So if you think about a small city of 80 to 100,000 people kind of moving to a different location every week, you can imagine the logistical challenges of that. Welcome to Extreme Projects. Kind of a big swing at it. I don't know that you can just make small steps and keep up with it. Hey.
Om man tar då reflektionen därifrån, det finns två saker. Sen att vi älskar bilar och det är någonting som händer, plus att många inom vår bransch är herrar. Så då kan de faktiskt visa för sin familj hur coolt det är att faktiskt jobba inom telekom, vilket har haft lite problem med tidigare. Även tjejerna tycker det är väldigt bra. Vad två saker i de här delarna. Den ena är ju, om man då säger att det är en liten by, som hon kallar det, på 100 000 personer som flyttar runt en gång i veckan. Så att bara få konnektivitet och att faktiskt ha ett nätverk som fungerar. För vi vet ju när vi på en gång som vi plockar upp vår mobiltelefon, om inte det där streamingen funkar eller MMS:et fungerar, så blir man ju superirriterad. Så men det är ju den ena delen, att bara få det att funka. Den andra delen, det är ju men precis samma sak, om vi knyter tillbaks till vad vi gör från HiQ. Att få hela det här lagret, att du streamar saker och att få produktionen och allting runt omkring. Och att du sen lägger till betalningslösningar på det hela. För det är det i slutändan som gör att affärsmodellen faktiskt snurrar. Då ligger du ju rakt in i hela IT-modellen. Allting som är affärskritiskt. Men det är också det, om man då tar från ett marknadsföring- och säljperspektiv. Det är där kraven kommer in, att det där måste funka. Och då är det då frågan, det som vi har till en väldigt, väldigt stor del inom vår sida, det är det IT som hjälper till med affärsutvecklingen? Eller är det marknadsföring och säljdelen som går in och sätter kraven mot IT? Och det där är ju en sån här fråga som man kan ställa sig till all oändlighet. Och ja, men det är snarare egentligen beroende på vem är det som är den ledande inom just det företaget och inom just den industrin. Men båda två har ju fantastiska möjligheter när man får ihop de här. Men om det här nu är ett exempel, och jag menar, om vi då tar de här som bilarna, om man då går tillbaka på ett mer, väldigt mer traditionellt perspektiv och sen så tittar på ett företag som Maersk. Det är ett av de största shippingföretagen. Det största skeppet, det är faktiskt väldigt roligt när man börjar lyssna in på Maersk, för de är lika intresserade av sina flottor som jag är intresserad av telekomdelarna. Maersk, deras största skepp, är mer än 450 meter långt och 50 meter brett. Deras ankare, bara ankare, väger 5 elefanter. Om man sätter alla deras containrar på en rad utav de här, så blir det 92 kilometer långt. 92 kilometer långt. Det är ju i princip som, ja, det är längre än till Enköping. Och då kan man då säga att de har ju såklart ett problem med sina containrar. Hur vet de var alla dessa 92 kilometer av containrar faktiskt befinner sig någonstans? Och hur ser de till att vrida runt de här containrarna så att de både vet var de har den, men att kan använda det i deras affärskritiska beslut? Och ett av de affärskritiska besluten, det är ju, när kommer de här containrarna faktiskt hamna i hamn? För man har ju, om man säger att det är någonting som kommer från Sydamerika, så det kommer från Sydamerika och ska gå upp till Europa, så har man ju alla strömmar som kommer in. Och om man tänker alla de här atlantströmmarna som glider in, som blir lite, lite tuffare, och piloten eller kaptenen då måste då snabbt bestämma sig, ska jag vrida på och trycka på den här råoljan, eller ska jag komma in i hamn lite senare? Och det beslutet är ju många, många tiotals tusenlappar. Många hundratals tusenlappar, huruvida han ska trycka på den där eller inte. Vi har gjort ett projekt med dem som jag hade tänkt att jag bara visar hur Maersk lägger upp det. Och sen så ska jag göra några reflektioner från mitt eget perspektiv sen senare. Technology has made our lives so much easier. We can access all kinds of information and data fast and easy, directly to our hand, no matter where we are, except at sea. And since 70% of the Earth's surface is covered by water, we have some huge blind spots on the globe, which are cut off from ordinary communication, since there's no network capable of covering the oceans, at least not until today. When Ericsson, in cooperation with Maersk Line, the world's leading shipping company, has developed a unique solution that will make communication at sea as accessible as on land. By equipping the mighty container ships with mobile broadband, satellites and services, Ericsson has helped improve connectivity throughout the globe,
with the largest network covering the seas. For the shipping industry, this will open a world of possibilities, from improved interaction with vessels to visibility for its customers and environmental initiatives that will benefit us all. Welcome to the future of truly global communication. Men om jag då återigen, om jag bara gör lite reflektioner. Det där var de där 92 kilometerna där containerna för övrigt. Om jag gör lite reflektioner och sen så tänker att vad är det för någonting från Maersk perspektiv som det nu faktiskt börjar generera än mer business utav? En del är ju bara att ha koll egentligen, bara på vad skeppen är. En annan del är ju bara, vad har alla containrar någonstans? För det är enormt mycket fråd. Det är så mycket containrar som försvinner till högt och lågt. Så nu har de faktiskt koll på var alla de finns. En tredje del, det var ju vad man tog upp här. Att helt plötsligt så har du ett GSM-system mitt ute på det blåa havet. Så att världsseglare, om man passerar tillräckligt nära, så kan du faktiskt slå på din GSM-telefon att faktiskt ha då en connection där mitt ute i det blå. Men en sista del, där det faktiskt började bli ett väldigt, väldigt bra business case just för Maersk och varför vi sen fortsätter till mångt och mycket. Det är att om jag går tillbaka till den här kaptenen som började fundera på att ska jag trycka gasen i botten för att faktiskt komma i hamn vid den här rätta tidpunkten. Så det han har att tänka på, det är att bland alla dessa tusentals utav containrar så finns det ju vissa saker som det är bäst före datum på. Problemet som man haft tidigare med alla dessa containrar, det är att man har försökt att koppla ihop dem med andra blåtand eller också wifi. Men att trycka igenom, ja ni såg ju några utav dem där, att trycka igenom de här signalerna ner till de sista containrarna, det var nästan omöjligt. Nu istället då med den här GSM-delen, om man då tänker teknik, så går det att trycka ner så man har då en kontakt med alla de här containrarna. Längst där nere så finns det lite bananer. Om man nu tar det väldigt, väldigt mest basala exemplet. Så man har bananer där nere. Om ni bara gör reflektionen för er själva. Man kommer till ICA. Man går förbi banandesken. Och sen så kollar man på bananerna. Är de lite gröna, då har man en liten så här fundering. Ska jag verkligen köpa dem? De här kommer vara lite hårda på dagar. Jag vet inte riktigt. Men du kanske i varje fall finns möjlighet att du köper dem. Är de lite för bruna, då finns det ju inte en möjlighet att du köper dem. Om du absolut inte måste göra den där banankompotten eller liknande för kvällen. Annars i sådana fall hoppar du hellre över. Så den där killen som står där och ska faktiskt bränna på och hamna i hamn vid rätt tillfälle eller inte. Han har ju alla de där besluten. Vad vi har gjort här nu istället är att med tanke på att vi har en uppkoppling mot alla dessa containrar så finns det också möjligheten att sätta på sensorer. Och de där sensorerna, och då till exempel banancontainrarna, så kan du göra så att sensorerna så att du faktiskt kan vrida så att det blir lite kallare eller lite varmare. Vilket då gör att du kan ta ett långt steg tillbaks. Och den kan du i princip ha huvudkontoret som sitter och räknar på business caset. Är det värt att trycka gasen i botten med den här råoljan som måste ut? Eller är det bättre att hålla tillbaks och vrida lite kallare på de här banancontainrarna? Så helt plötsligt så får du, om man då säger ett IT-system som då blir affärskritiskt för att hålla ihop alla de här olika informationsdelarna. Det kommer lite tillbaks till den här big data. Här kanske inte så stor data. Men du plockar ändå väldigt många sensorer. Och om man då säger att det här kanske bara är några sensorer så kan du ju plocka oändligt många fler sensorer beroende på vad du ska göra med alla de här delarna. Och det kanske finns andra saker inuti som också behöver de här sensorerna. Och sen så går det i princip att få ihop det till hela logistikflödet så att man får, i princip så får man möjligheten att bygga på det till så långt man kan egentligen enligt organisationen. För sen så, jag tror det var du som plockade apropå, sen så har du ju och som påverkar på organisationen. Och liksom hur tar man organisationen när du har de här möjligheterna till beslut? I slutändan då, om man då tar vår vision det här med The Network Society eller uppkopplade samhället. Och så som vi lägger både våran R&D, våran IT-perspektiv och våran tjänstifiering. Så gör vi det med åsynen på att vi tror att vi kommer ha de här 50 miljarderna connected devices. Och redan i dagsläget så är vi, hur många är vi på jorden? Vi är dryga 7 miljarder.
och vi har 1 miljard användare som vi managerar bara i våra nätverk, som Ericsson managerar åt operatörer. Så bara där har man kunskapen utav 1 miljard användare. Och det kommer ju gå väldigt snabbt beroende på om man då tänker sig alla de här containrarna. Hur man faktiskt kommer komma upp till de här 50 miljarderna. För om man bara tittar alla de här lamporna. När elektriciteten kom från första gången, då var det lampan i det stora rummet. Det var det enda egentligen som elektriciteten skulle vara till. Jag ser ingen anledning till varför man inte på ett väldigt, väldigt billigt sätt har den uppkopplingen bara både på lampor, men vi har på hela alla nyckeldelar. Men det är bara till att rulla ut olika möjligheter. I slutändan handlar det bara om vad det är för business case, hur mycket kostnaden är att lägga in den där lilla sensorn och det där chippet. Så där är egentligen vad vi lägger upp vårat företagsvision emot och vad vi faktiskt investerar. Från den här biten så hade jag också tänkt att lägga över. Då har ni sett min vy på varför jag anser att IT-systemet är något av de absolut mest kritiska. Både i R&D-perspektiv men också i den affärskritiska delen. Vår vy är även att det är tjänstifieringen av det hela, eller tjänsteapproachen, som också kommer då göra att vi kommer ha möjlighet att utnyttja de här affärssystemen och de här IT-systemen. Om vi inte får ihop helheten så är det fortfarande lite grann som, man kan väl nästan säga, så Nokia och Symbian, man har sina appar och man har sin touchscreen. Det handlar ju om att få ihop helheten. Det handlar ju om till exempel att hitta Maersk som blir så triggad av det här och ser vilka enorma möjligheter att tjäna pengar. Då helt plötsligt, då kommer vi ha möjlighet att kunna driva på det här än mer och skaffa de här volymerna. Så jag tänkte visa hur vår tjänsteresa har sett ut. Oj, nu drog jag ett fel håll. Och det finns ju lite nyckeltal som jag tänkte gå igenom. Men när jag, samtidigt som jag visar den här tjänsteresan, ett av de viktigaste delarna som vi försöker bära med oss är att det handlar inte bara om tjänster. Vårat DNA ska påvisa teknologi och tjänste, eller det blir engelska, technology and services leadership. För vi kommer aldrig kunna klara av att köra det ena eller andra var och en för sig, utan det handlar om att vi får ihop de där två. Vilket innebär att vi fortsätter att då sätta in 35 miljarder i R&D. Som det är cirka 20% av hela vår omsättning. Men om man då tittar på den där, apropå, du plockade upp vad vi gjorde för 20 år sedan. Och där, det var inte mycket till tjänster. Det var inte mycket till tjänster ens en gång för 10 år sedan. 29 miljarder. Om jag tittar på det så är det egentligen så handlar det mer om bokföringsdelar. Om man började sätta trycket på vad är tjänsten i det hela. Att man fick de här basic-delarna. Vad är integration? Vad är support? Vad är de här första delarna? Nu har vi nått upp till 100 miljarder i princip i runda slängar. Och det är ungefär 50% av bolaget. Så helt plötsligt är det en helt annan approach som vi behöver ha och som vi kan dra nytta av. Därför så triggar jag jättemycket på vad, om man tänker från OF och HiQ. Jag ser ju verkligen vilka möjligheter som finns och vad mycket roliga saker man kan göra tillsammans. För att vi har ungefär samma vyer av de olika delarna. Antalet människor, och det är ju någonting då som inte alltid, om jag då ska vara helt ärlig, inte alltid är jätteenkelt att förklara för finansmarknaden. Vi mäts ju, våra multiplar mäts ju egentligen med verkstadsindustrier. Och hur förklarar man då att vi har gått från 8000 till 64000? Och hur ser man till att påvisa vad en tjänstefiering och en tjänstefaktor i hela egentligen gör för något? Men en annan sak som vi då försöker att påvisa, som jag ska ta till nästa slide också, det är vår globala leverans inom tjänster nu, bara tjänstedelarna, handlar om att försöka att standardisera och paketera tjänster så mycket som möjligt. Och det kan man då säga, för 5 år sedan så var det i princip att svära i kyrkan. Tjänster ska aldrig paketeras, de ska aldrig standardiseras. Det är någonting som alltid customiseras och det är alltid konsulter. Det är alltid mantimmar och det är där man kan driva sina värden. Nu när vi ser att det här har kommit så pass långt så handlar det om att göra så mycket vi bara kan med globala leveransresurser. För desto mer vi gör det, desto mer kan vi då paketera effektivitet och att det då finns utrymme för innovation. Både back office och in front office. Så det blir en slags balans som man måste hålla där. Och sen så den sista som jag nämnde där lite grann, det var ju den här att
för 10 år sedan så hade vi 50 miljarder eller miljoner som vi managerade i våra nätverk. Och idag så har vi 1 miljard. Till exempel då den här första NASCAR-caset. Det managerar vi från Indien. Så vi har ett fantastiskt gäng som sitter i Indien och ser till att tuna allting så att allting faktiskt funkar. Så fort som man vet om att hela stadion efter sista racer har gått i mål så flyttar sig alla bort mot målfollorna. Så handlar det om att tuna hela det här nätverket så att du kan klara av att ta dina kort och skicka ett MMS även där borta. Men det är ju när de här 100 000 människorna har börjat förflytta sig. Och det är då väldigt många kompetenta människor som vi har i Indien som gör det. Tillsammans med ett helt gäng som sitter då on site också såklart. Så men det blir den balansen. Men med det sagt så hade jag tänkt att avsluta med den här bilden. Och det är väl lite utav den reflektionen som jag hade tänkt att ni ska få göra själva också och se om vi går åt rätt håll eller inte. Och det kommer lite tillbaka till Erik, din fråga apropå det här med hur ser våra affärsmodeller ut? Och är det faktiskt så att de här affärsmodellerna gör att vi låser in våra kunder eller inte? Och om man då kan se att det handlar snarare om vilken effektivitet vi kan skapa för våra kunder istället för inlåsning. Vi har 4 stycken globala servicecenter. De sitter i Mexiko, Rumänien, Indien och Kina. De jobbar around the clock och det finns då verktyg och processer så att de kan leverera eller vad heter det, lämna över till varandra om någonting går ner. De kan också lämna över beroende på hur det ser ut med olika peakar i workloads. Så därav så plockade jag upp att vi har satsat mer än 1 miljard i dessa då tools and processes. Vilket också har vi märkt mer och mer krävs. Och vi kommer alltid vara tvungna att investera mer och mer i de delarna. 30% levereras nu från de här 4. Vi ska nå upp till 50% innan 2015. Och det är det som vi anser är kvalitet och effektivitet i repetitiva uppgifter. Inte de delarna om man då tar från som vi pratade om tidigare. Som vi plockar upp som exempel. För där måste vi vara nära kunden. Men allting repetitivt. Det finns ingen anledning att göra det i högkostnadsländer där vi inte kan göra det repetitivt. Om vi tänker från vad vi har i Sverige så har vi så fantastiskt mycket kompetens som kan göra det på framkant istället. Och sen så den sista delen apropå vad får man in för kompetens i alla de här till exempel outsourcing-dealarna. Så har vi mer än 30 000 anställda som nu har kommit över från operatörer som har då börjat på Ericsson, som faktiskt nu sitter på Ericsson. Och i den här delen så blir ju då reflektionen, jag menar, gör vi en affärslösning som faktiskt tar in kunder och låser in dem, eller är det faktiskt så att det här är den här IT-fieringen och tjänstifieringen som är en del egentligen utav den utvecklingen som vi ser. Så det var väl det. Spännande. Det finns säkert frågor på gång, men vi sparar dem alltså ytterligare ett tag. Och vi ska ha då också Martin Lundstedt ifrån Scania. Som då... Vi som var så nöjda med hur den här var dold och allting annat. Alltså, ja. Och då, det blir ju inte lika spännande som i NASCAR eller Svenska rallyt eller så, men det blir i alla fall lastbilar som åker omkring. Nu tror jag. Bra. Ska vi se. Man kommer ut här. Och vad låg i övriga presentationer, tror jag. Där. Där, vad bra. Bra, jag tänkte... just det, bra. Så ska vi se, nu är jag redo här. Mycket intressanta presentationer. Jag hade inte möjlighet att vara med från början här innan pausen, men jag hörde att det var fantastiskt också. Så att jag har sagt det. Martin Lundstedt heter jag. Jag är vd på Scania sedan 1 september förra året. Och det känns bra att ersätta Leif för allt det, så vet ni det. jag tänkte också lite prata om konnektivitet och hur vi använder det, vad det lider här. Men kommer lite komma in ifrån de globala trenderna. Vad ser vi inom transportsektorn och varför är det viktigt och så vidare, va?
Det som är intressant, jag tycker det har varit väldigt många bra reflektioner runt tjänstefiering och hur saker och ting flyter ihop. Men vi är ju traditionellt verkstadsföretag, tycker många, men när man tittar på vår affärsmodell och vad som händer framöver så sker ju väldigt mycket förflyttning mot kundens och kundens kund, ska jag säga, lösningar och hur vi kan spela en roll där naturligtvis. Ja. Det som är intressant också det är att en stor faktor när det gäller att hitta lösningar, det är också mindsetet i den egna organisationen. Hur jobbar vi? Hur är vi uppsatta organisatoriskt, kompetensmässigt och så vidare? Och det tror jag är en av de stora sakerna som man måste tänka på för att lyckas när det gäller den resan som handlar om. Jag menar, många pratar om solution provider och man kan koppla ihop och det är sensorer och allt möjligt sånt där. Men i slutändan så ska det här levereras och över tid, och man måste förstå vilket värde bidrar man med och kunna sälja och leverera över tid då. Jag gillar den där hype curve som Tom visar här, för jag kommer till några exempel här, liksom man känner att vi har världens bästa lösning på gång och alla kunder och sånt där, men man märker rätt mycket att när man väl kommer i kontakt med kunden någon gång när dimman just har lättat, liksom, då köper de in på det, men sen så ska det liksom ut i organisationen också, man har en 1500-1600 punkter och så vidare, va? Eller kundens kund, och i många fall så är det faktiskt så att våra kunder kan också vara lite av en roadblock när det gäller lösningar framöver. Inte för att de inte vill, men också som vi i utvecklingen förstår vad bidrar det till, hur ska man räkna på det och så vidare. Okej, jag tror jag kommer till de andra flesta grejerna vad det lider här. Det kan jag hoppa över så länge, vi är ett fantastiskt företag. Och nej, men det är rätt intressant. Jag brukar alltid skämta om det här. Jag brukar alltid ha med den, för jag tycker att vi nu har lite kort om tid. Va? Men det här är generiska kärnvärden som ni ser. Det skulle kunna stå Citygross eller Volvo eller Scania och sånt där. Men jag tror att det viktiga, jo men jag tror det faktiskt, om man börjar jämföra saker och ting. Men det viktiga är hur man applicerar man, hur jobbar man med dem på verkligheten och sådana saker. Det som är viktigt för oss det är, om man tittar på kunden först här, jag bara tar en minut på det här. Så har ju vi ett DNA av Scania som är modularisering. Jag kommer komma tillbaka lite också, vi pratar om det här med paketering. Hur paketerar man? Hur använder man då? Standardisering använder du på det här. Vi är inte jättemycket för standardisering, men väldigt mycket för modularisering. Och modulariseringen kommer vi ifrån när det gäller hårdvaran. Som vi känner till, hur på ett sinnrikt sätt lyckas vi kombinera olika komponenter och på det sättet skapa skalekonomi på riktigt. Som inte heller är något uppenbart, som ni vet. Det är många som har gått bort sig i den snårskogen då. Men det är ju tre grundelement, och det är ju standardiserad gränssnitt, superviktigt, lika behov, identisk lösning, och sen så olika prestandasteg mellan de här gränssnitten. Det är ju inte svårare än så, men sen ska man managera det, va? Och det som är intressant, och vi jobbar väldigt mycket med att titta på Jan och Lars Gunnar här, det är också hur klarar vi detta mjukvarumässigt och tjänstemässigt, och att skapa fortsatt också en modulariserad portfölj när det gäller våra tjänster och när det gäller vår mjukvara och sånt där. Och vi har ju kommit en bit på väg där. Det kan ni mycket mer än vad jag kan om, men det känns bra. Ni sitter och lerar, så det känns bra. Lite trenderna i världen då. Varför tror vi på våra lösningar? Det som världen går mot, det är ett antal faktorer som kommer göra att den typen av lösningar som vi, Volvo och ett antal av mer sofistikerade transportleverantörerna tillhandahåller ligger rätt i tiden. Globalisering, naturligtvis ökar konkurrens. Men vad är det som händer? Jo, globalisering ökar trade. Större godsflöden mellan olika delar av världen. Urbanisering känner ni till, va? Vi har miljöutmaningarna och så vidare och så vidare. Så det finns ett antal faktorer här som vi känner till, va? Energifrågan naturligtvis, va? Det som är intressant med detta, det är, det kan hoppa över så länge också då. En annan sak som är intressant, det är på det här sättet att vill man ha ökad tillväxt i olika länder så behöver man öka transport. Jag menar, vissa saker, självklart kommer vi kommunicera på olika sätt och det kommer hända saker, men väldigt mycket är fortfarande godsflöden, va? Och det som också händer när olika ekonomier dras mot en mer, en högre BNP i absoluta tal, det är också att sofistikationsgraden i logistiksystem ökar. Det är så, och som ni ser här så är det typiskt då liksom, men det är väldigt enkelt mått, hur många lastbilar per miljon invånare, va? Och vilken, så att säga, BNP man har. Sen så finns det lite störningar i detta. Brasilien som ni ser, stort land, mycket commodities, men ändå ett avancerat transportsystem också faktiskt förhållande till många andra länder. Och över tid så kommer vi se Kina komma in här. Det här är dessutom Western Brands, va? För det riktiga måttet här är naturligtvis antal tonkilometer och sen så hur BNP ser ut. Liksom. Och då får man en ännu bättre korrelation, va? Det som är intressant med detta, det är liksom att det här kommer dra naturligtvis, och vi ser det också när vi tittar på länder som Sydafrika till exempel, så
I takt med att BNP per capita växer så ser vi också att våra Volvos och övriga marknadsandelar går upp då. Vad beror det på? Och här ser ni det, va? Europa, 7% av BNP är logistik. USA 10%. Det beror också lite på hur man är upplagd och sådana saker. Ganska lika när det gäller logistikeffektivitet. Det finns lite avvikelser återigen beroende på industri, hur mycket som är servicesektor och så vidare. Och så vidare, va? Brasilien har kommit ner från 16-17%. Och jag ska visa nästa bild skälet till det. Kina har adresserat den här frågan. Man ser att man har 18-19%. Delvis för att man har högre manufacturing footprint. Men det viktigaste är att man har otroligt usel logistik. Om man tänker på det, jag brukar säga så här, lean är populärt, va? Det kan vi lite om. Vi har ju förmånen att jobba med Toyota från mitten 90-talet. Vi har fortsatt med det. De vill komma åt vårt modulsystem, vill komma åt deras TPS. På riktigt så att säga då. Inte liksom genom att läsa böcker och liksom använda kanban. Det kan man använda röksignaler och som helst. Utan varför? På riktigt, vad är det som gör att de är bra liksom? Och när vi tittar på det så ser vi att Kina idag, jag vet inte hur många, ni brukar ju resa till Kina ganska ofta, många av er kan tänka mig då. Går ni in i en bilfabrik idag, så att säga OEM-ernas bilfabriker, vad hittar ni där? Ni hittar ABB-robotar, ni hittar dyrutrustning, ni hittar Hyllehille och så vidare va? Exakt samma grej som ni hittar i Ingolstadt eller Göteborg eller var det nu finns bilfabriker, va? Samma grejer kan jag säga. First tier, second tier, nästan samma sak idag. Third tier som börjar bli mer manuellt, va? Mellan fabrikerna så hittar man inte det. Och det beror på att det är mycket svårare att optimera sådana saker. För plötsligt har du olika juridiska enheter och vem är det som man ser det inte helt enkelt, va? Och det ser vi ju själva för övrigt i Europa. Det finns fortfarande vi har 7%, det finns otroligt mycket att göra fortfarande. Utan allt som är innanför fyra väggar är enklare att optimera. Det är därför det finns mer produktionstekniker än logistiker och så vidare. För att liksom, ja, man har sett wasten liksom, och så börjar man optimera på det. Och det tror jag är en jätteutmaning. Kineserna har börjat förstå att vi ligger efter. Femårsplanen, det här måste vi göra någonting åt, det brukar ju funka. Och det som kommer hända då, det är att man börjar adressera de verkliga frågorna. Infrastrukturen hyfsat på plats. Stora delar av de större godsflödena. Emballage, standardisering, just-in-time-flöden, etc., etc., bättre lagstiftning. Men också att man tillåter direktinvesteringar när det gäller sofistikerade logistiker. Va? Indien är fortfarande på 15%. Det beror på att de inte har gjort den här rationaliseringen som jag pratade om än så länge i lika hög utsträckning som Kina har gjort. Va? Så de kommer gå upp mot 18-19% innan det vänder ner sen. Här ser ni Brasilien, tycker jag är intressant. Brasilien har då 12%, och som ni ser vad som händer också, det är en annan viktig faktor, det är att den tunga sidan ökar. Det vill säga mer last, mer sofistikerad hub and spoke-system när det gäller logistiken. Och som ni ser idag ungefär 60% är det över 16 ton, det är vår nisch, så det var ju tur. Eller skicklighet, ju mer man tränar ju mer tur har man. Eller tvärtom. Och sen så har ni medium då som ligger, och så ser ni att liksom light börjar plana ut det då. Om ni tittar på de siffrorna så kan man ta nästa bild sen, och så ser man Europa här då. Brasilien ligger ungefär på samma nivå som vi gjorde 1990. 60%, och vi har gått ner mot 75% nu över 16 ton va. Och ganska konstant bild på light, det är medium som tar stryk och det beror på Hubbens bok. Och nästa steg nu då, vad är det? För nu har man gjort det mesta, man har outsourcat lite chaufförer till Rumänien och så vidare. Men nu ska vi ta ut waste på riktigt här då. Det är ju det som är nästa steg. Och då kommer man in på det här, vi har gjort SPS-resan, alltså Scania Production System. Hur gör vi det i värdekedjan tillsammans med våra leverantörer, våra kunder och våra kunders kunder och så vidare. Nu kan man se det så här. Den här kan jag hoppa över. Det är hur vi kommer växa, det kommer gå jättebra Scania. Här har den viktiga bilden nu då. Affärsmodellen, varför finns vi? Då är det så här att vi har en kund som befinner sig i den här vågen på vänstra sidan som har en resultaträkning vid B2B. Va? Vi säljer produktionslösningar för logistik. Och kunden har förhoppningsvis ett antal intäkter, som ni ser, custom revenue. Och de har ett antal kostnader och sen så finns det en EBIT där. Va? Det vi måste förstå som bolag mer och mer, det är vad vi kan påverka. Och det är högra sidan, vad är det Scania kan, och det är mot enskilda kunden. Det är inte average. Va? För average är också en sak som folk jobbar med lite väl mycket. Liksom. Och det innebär att vi måste ha koll på varje kund, hur ser det ut när det gäller våra leveranser in här. Som ni ser, Scania Revenue, vi levererar hårdvara. Det kan vara lastbil, buss, motor typiskt.
Vi levererar ROM-lösningar, alltså repair and maintenance-lösningar. Det kan vara rena partsförsäljning, men ofta är det numera alltså reparations- och underhållskontrakt, abonnemang. Det kan vara förarträning, finansiering, rental, försäkringar, coaching, etc. Vi har en palett, va? Men det viktiga är, hur påverkar det kundens intäkt och lönsamhet eller och kostnader, va? Varför skriver jag det? Uptime är uppenbart. Att vi kan på ett bra sätt påvika att våra kunder ger bäst tillgänglighet, och på det sättet kan kunden då använda sin flotta optimalt, va? Flexibilitet, det kan vara räntelösningar, det kan vara andra typer av att vi har korta ledtider så man måste in och in, ut med flottan och så vidare. Emissioner är jätteviktigt. Mer och mer intäktsdrivande för våra direktkunder att ICA, Carrefour, IKEA, vilka det nu kan vara, betala mer, bara man ett håller track på vad man har för CO2 till exempel. Men sen kan det vara andra typer som Noise har skrivit ner där. Vi gjorde ett projekt med Carrefour som har 4000 bilar i Frankrike. Ta ner med 3 decibel, de kan komma in en timme tidigare i byn. Och en timme gånger 4000 bilar är ett bra case, om jag säger så. Customer cost, samma sak. Hur ser det verkligen ut? Och det här har vi typiskt här. Driver salary 35%, fuel 35%, administration 10%, fordon 10%, ROM 10%. Det är ju ett case, va? Det är typiskt long haulage i Europa. Tittar man mining Indonesien så ser ju den kostnadskakan totalt annorlunda ut. Helt andra räntekostnader, andra bränslekostnader, förarlöner, etc. etc. Underhåll för att det är mining i förhållande till long haulage. Alltså, det går inte att säga att ja, vi har en ganska bra affärsmodell här, utan vi måste veta exakt hur det ser ut liksom, för att på det sättet basera dialogen på fakta. Va? Och att kunna skräddarsy vår lösning på högersidan så att den genererar bäst resultat här. För det viktigaste för oss är att skapa retention och lönsamma kunder. För om kunderna är lönsamma så växer de snabbare i marknaden, och det är det bästa sättet att växa vår egen affär. Liksom. Det som händer i den här branschen var det är att vi har ju traditionellt jobbat i horisontalen här, direkt med kunden. Jag brukar alltid säga till min säljkår så här, hur besökte du IKEA senast? Ja, men då köper jag ingen lastbil. Liksom. Nej, de styr en ganska stor flotta. Liksom, eller? Och när man bara funderar lite på det, så här, gå in på hemsidan på IKEA, vi ska ta ner CO2 med 30%. Där har vi ju gemensamma affärsplaner. Man. Börja snacka om hur gör vi det här, hur ser det ut, hur optimerar man, och ta med kunder, eller vad heter våra kunder, våra direktkunder naturligtvis. Och helt plus så är det ju nätverket här. Det är det som är så otroligt viktigt, och en av de stora utmaningarna tror jag de som vill vara ledare i framtiden är det att hur skapar vi en värld bortanför kontrakten, brukar jag prata om hemma. För att vi är så otroligt upplagda för att liksom, och det är därför jag kommer in tillbaks till det liksom, när man tänker ett flöde så vet vi att det finns alltid, det startar från någonstans 20% waste, normalläget är 60% waste i flöde. Det är så. Funktionell verkstad, alla liksom har sitt och lite revypinkeri på det och några extra buffert och så vidare. Så att någonstans 40-50%, säg att det är realistiskt att ta bort en 15-20%, men då måste du också skapa incitament i det här flödet över juridiska enheter. Det var precis som, jag tror det var Paul som nämnde det här, hur skapar vi incitament att det blir win-win, va? Hur ser affärsmodellen ut? Över tid. Och det jobbar vi mycket med. Jag ska ta några mer handfasta lösningar alldeles strax här, men det tror jag är en av de stora utmaningarna. För att det är ju väldigt mycket det här. Ja, men du, vem är kund och vem är leverantör etc. Och självklart måste vi ha en kontraktuell förhållande mellan varann. Men det viktigaste tror jag är att vi också skapar ett förtroende liksom som går bortanför kontraktet, där vi skapar förutsättningar för ständiga förbättringar på riktigt tillsammans. Det är då det händer, va? Och det gäller ju även, och jag menar, en sak innan jag kommer in på det är också att förstå liksom att en applikationsstrategi vi måste åt. Bortanför, hur ser det ut? Industriella OEM-er, mining, forest, det är helt olika typer av krav, logiker. Vad är det man vill äga, inte äga? Hur kan vi komma in i det här? Det har vi successivt ställt om på Scania nu de senaste 5-6 åren. Det tar sin lilla tid. Men det fina med det här, det är också att vi helt plötsligt skapar bara en sån enkel sak som vokabulär. Ni kan inte ana hur många gånger vi har gått bort oss vokabulärsmässigt när vi har pratat med mining när vi kommer från long haulage-industrin. Till att börja med pratar de aldrig kilometrar etc. De pratar bara timmar. Va? När man pratar full warranty contracts med mining-sidan så är det ROM-kontrakt inom long haulage. Men förstår man inte det så kan man aldrig skapa och skräddarsy en lösning av produkter och tjänster, utan man är borta redan i första utsålningen. Så jobbar vi.
Och sen så naturligtvis skapar vi olika beståndsdelar när det gäller tjänsteutvecklingen som sådan också. Här tar vi väldigt konkret exempel när det gäller reparationer och underhåll. Alltså, men från början var det så här, det är fantastiskt egentligen. Vi har ju haft, liksom, vi har varit bläst, va? Kunderna har ju kommit till våra verkstäder liksom. Varför göra livet komplicerat? Klara kunder måste liksom åka in till oss, va? Men mer och mer med uptime-krav, att de är långt borta, gruvsajter etc., etc. Så måste vi skapa beståndsdelar också som ger förutsättningar för detta. Okej, då kommer jag in till connectivity. Varför har jag dratt alla de här bilderna runt affärsmodellen? Jo, för det är där det börjar och slutar liksom. Vi levererar transportlösningar i något form av sammanhang. Det är vi hyfsat bra på, hoppas vi, och vi ska bli bättre och bättre och vi ska se till att vi har en bra position visavi konkurrenterna. Allt det här som jag pratar om handlar om fakta. Om man ska vara bra på riktigt, va. För jag menar, även om man säger så, men ni är ju king of the road etc. Va? Men varumärket byggs på uptime, bränsleförbrukning, rätt förarmiljö som gör att man får en bra affär som kund. Sen så är självklart att det finns ett visst element av hjärta om man vill lackera en hytt och såna saker. Det tycker vi alla bonör och toppen. Men det bygger på att man måste tjäna pengar som kund. Va? För vi har på och fixat och donat med det här ett antal år. Jag tror när började vi här, var det i slutet på 90-talet, va? Kan man säga lite mer aktivt liksom. Med fleet management. Va? Och vi har liksom navigerat i skärgården här och varit bra och dåligt. Varit mycket på infotainment och sådana. Men någonstans här för en 2-3 år sedan så sa vi så här, okej, frågar vi har ju otroligt mycket datorer och grejer ombord på våra bilar och motorer och så vidare, va? Och då sa vi så här, frågar vi kunden, alltså innan vi kommer till detta, så då sålde vi kommunikatorerna, va? Scania Communicators, och vi hade inte så jättehög hitrate på det, för vi skulle övertyga kunden, de hade andra system och så vidare. Någonstans för, säger de 4-5 år, så sa vi så här, hur gör vi med, när vi spesar en lastbil tillsammans med kunden, frågar vi kunden om han ska ha ett motorstyrsystem, eller tror kunden att det ingår liksom när man får en lastbil och ett styrsystem till växellådan och så vidare. Och självklart ingår det, annars går inte köra bilen, va? Och då sa vi så här, okej, när det gäller kommunikatorn så kommer vi gör samma sak, vi standardiserar på den här. Vi börjar med Europa. Och skälet är att det här är ju inget annat än fäste för framtida information och kommunikation med kund, va? Och kundens kund. Så vi sa, vi måste skapa förutsättningar att allting som minst lämnar våra fabrikskrivningar är connected. Så det gjorde vi. Och nu har vi en flotta som ökar med då en 6-7000 enheter per månad, för nu har vi ganska bra produktionstakt där, va. Och på det sättet så skapar. Sen har du förutsättningar att sätta in det här naturligtvis i begagnade fordon, konkurrentfordon och så vidare. Vi sa också att det viktiga här är att vi får tag på de främsta parametrarna liksom som där vi har en möjlighet att bidra aktivt till kunden. Och sen så naturligtvis skapa förutsättningar för vissa öppna gränssnitt också. Men det var vår strategi. En av de sakerna som vi började jobba med var ett koncept som vi kallar för Ecolution by Scania. Och det är, kan man säga, det är ett paketerat koncept som bygger på ett antal modulariserade enheter. Det bygger egentligen på att vi har en, givet den data vi har, att vi kan spesa skräddarsyttmässigt fordonet ännu mer explicit mot kundens behov, för vi vet hur den kunden kör och i olika länder och olika förutsättningar och så vidare. Förarträning, coaching och maintenance plus. Och bara för att ta det här exemplet, det här är en spansk kund som vi har jobbat med ett tag här nu. Så ser ni här typiskt, och det här är inget annat än lean. Det är fantastiskt, det är inte svårare än så. Va? Så börjar vi med här att den här kunden hade 32,5 liter per 100 km för sin första flotta. Som referens, va. Så gick vi in och gjorde den här due diligence och i första läget så satte vi ett gemensamt mål på 30,2. Dit kom vi, som ni ser, och idag så ligger vi någonstans på 27-28. Som referens kan man ju säga så här att det är ju 16% ner, va. Så referens kan säga så här, motorutvecklingen per se ger ungefär 0,5% per år teknologiskt. Så jag menar 16% delat på 0,5% är ju 32 år, va. Då förstår man liksom vilka möjligheter det finns också att vi utnyttjar det vi har här och nu med konnektiviteten, va? Och på ett bra sätt. För det här handlar ju väldigt mycket om att vi, de här elementen är bara att vi har C200, alltså vårt connected vehicles som grundelement för att jobba tillsammans. Så jag tycker det är ett schysst exempel. Ännu bättre blir det när man ser den här specifika gruppen. Vad är ni inne och hämtar idag faktiskt? Jag är helt fascinerad. Jag tänkte, undrar om de har skrivit någonting. Och det hade de, för det är inte vårt, utan jag var inte, det ser det så här att
De heter Grupo CC, de är jättestora inom automotive transportation. Och som ni ser där på deras första sida så står det Grupo CC, Ejemplo de Exito para Scania. Jag vet inte, jag är ingen bra på spanska, men jag tror att det funkar så. Och sen ser man en bra kurva där. Tänker man, den måste man klicka på. Klickar man upp den. Och sen pratar de om vad vi åstadkommer tillsammans. Och det tycker jag är verkligen så här. Då blir man så här. Ja, det var värt en extra milet en gång. Som på flyget och vad det nu är. Så att ni ser, och där har de sin kurva då. Så de, jag hade en bättre kurva än de. Så att, jag menar, det är sanningen någonstans mitt emellan. För de börjar på 31,5 och nu är på 28 va. Men grejen är med det här som jag tycker är fantastiskt. Det är just det här att jobba ihop på riktigt. Ständiga förbättringar, samma element, motivera de olika inblandade parterna och så vidare. Och det får vi genom att vi uppkopplar det väldigt pragmatiskt liksom. Det som är intressant med det här, om man tittar på, för det är nämligen så att Scania, vi kom på det efter 121 år att vi hade ju alla de här tre elementen. Vi var Scania, ni kommer ihåg där nere i det hörnet va? Vi har ett eget litet transportbolag. Det testar vi som är 25 bilar. Och sen så köper vi transporterna själva. Så vi sa, varför gör vi inte hela den här resan i triangeln Scania då? Och som ni ser här, sen 2008 så har vi faktiskt tagit ner CO2 per tonkilometer med 50%. Det har vi sagt som att det skulle vara en vision mellan 2000 och 2020 att göra. Det kunde vi göra på, när man verkligen jobbar i systemet liksom. Nu är nästa resa naturligtvis, hur gör vi det ihop med kunderna? Och bara som en avslutning, jag kan hoppa här, för det var, ni var inne på det med försäkringar, nu använder vi konnektiviteten för det. Men, nej då hade jag inte med bilden, men det roliga är att när man börjar med Ecolution, vi tyckte det är genialiskt där. Ni ser ju genialiskt där. Men det tog ju 2 år vet, innan liksom, säljarna sa, måste hålla på med det här och snälla, låt mig sälja det efter jag har stängt hårdvaruaffären liksom. För det är ju så. Jag menar, istället för att se så här att tjänsten, paketet, värdeförsäljningen är det som gjorde att vi stängde hårdvaruaffären, så känner man fortfarande, men liksom, låt inte det störa det va. Och därför så tror jag att just mindsetet att jobba med det. Nu har vi hade egentligen flat curve. Återigen den här hype-curve, att verkligen orka. Och vi pratade om det för 2,5 år sedan. Vi sa att vi är redan inne med det här och sånt där. Det var vi ju inte. Men 2 års flat och nu sticker det liksom. Och vi har fått några länder, några entusiaster började och sen så har vi jobbat väldigt mycket med action teams som verkligen är ute och hjälper till. Vi liksom kommer över de här sakerna. Så vi kan alltid avsluta med, här har vi kunden, underbar familj liksom. Han sa till oss här, det var jobbar jag sker. Här har vi hela gänget, hela värdekedjan på Scania för det är försäljningen och allt detta i Frankrike. Produktion, inköp och så vidare. Då sa han så här, tack. För hans chaufförer har 40 bilar, var den 100,000 vi gjorde i Frankrike. Tack för att ni tar hem mina chaufförer. Här kör jag mellan Rumänien och Frankrike. Tack för att ni tar hem mina chaufförer safely every day. Det gjorde vi liksom att vi, nu kör vi liksom. Okej, så är det. Det är Scania. Tack så mycket. Ja, då ber vi Tor och Paul och Ulf att också kliva fram så kan det bli en liten frågestund. Jag skulle vilja börja med att ställa en fråga lite grann det här med den här utvecklingen. Just att man knyter man in, hur ser det ut med kunderna egentligen? Om man går på Martin när du berättar här så verkar det, nu är det ett riktigt partnerskap och det innebär att nu måste kunderna bara köra Scania i hela systemen och det blir väldigt svårt att bli. Vill de bli inlåsta på det sättet? Och man kan säga till Polen liknande fråga. Vill teleoperatörerna, blir inte de, inkräktar ni inte på kundernas domäner egentligen med de lösningar ni nu tar? Och Ulf kan man möjligtvis ställa frågan, är det så här att kommer ni klara det här med låsmedlen och distributörerna som ser ut som de gör? Är de med på den här resan framöver? Eller måste ni byta distributörsled eller annat, just hur det här ser ut framåt? 3 frågor till 3 av er. Vem vill du börja med? Ja, ni får börja. Vem som helst får haka på det. Jag kan börja då, som jag sa här borta var först. Vi, i alla fall, jag kan ju svara. Vi låser gärna in våra kunder så de inte kommer ut. Det är en förutsättning för att bygga barriär för att svara affärer. Så är det. Men på din mera konkreta fråga. Jag ska komma tillbaka till de lastbilarna lovade jag tidigare då. Jag tänkte att jag skulle göra det efter att lyssna på Scania. Lastbilarna i USA, de är till för att komma åt slutanvändare.
Idag har vi 7. Vi hade för 4-5 år sedan hade vi en. Och de är specialiserade per segment. Och de går ständigt till olika slutanvändare. Så en buss är för skolor, en buss är för sjukhus, en buss är för någonting annat. Och det är ett sätt att komma åt, för det gör inte våra distributörer, det gör inte våra installatörer. Vi måste ta den biten själva. Så det är uppenbart. Vi måste gå samma resa som Scania för att nå slutanvändare. Sen behöver vi installationskapaciteten i alla fall. Och det är intressant att veta det, att installationskapaciteten hos våra installatörer bestämmer hur mycket vi kan sälja. Så är det färre dagar i en månad så säljer vi mindre. Inte för att vi säljer mindre, utan för att vi installerar mindre faktiskt. Kör du. Jag tror att om man börjar med det här med, alltså till att börja med, vad ligger du någonstans retentionmässigt i din kundbas du har? Vi har ju någonstans 75-80%. Det är inte ovanligt i branschen, det ligger kanske någonstans mellan 65-85. Men jag tror att det viktiga i det är, varför har vi det? Och det är ju liksom någonstans har vi varit rätt transparenta med vad är det vi åstadkommer. Återigen, kunden är kompetent, kan mäta av och såna här saker. Det här ökar ju transparensen. Presterar vi ihop det vi har kommit överens om eller inte? Och då känner jag så här att, eller vår erfarenhet visar ju att har vi en bra förändringstakt och förbättringstakt då, så är det ju inte för att man måste utan för att man vill. Jag brukar säga så här, alltså fordonsbranschen är lite rolig också, för att vi pratar mycket om det här med gruppundantag, hur ska man göra, och liksom vi borde egentligen få bestämma själv, och med, det ska inte vara fri etableringsrätt och såna här saker, och det kan ju läggas rätt mycket pengar för det politiskt då. Och jag känner bara så här, men är det inte bättre att vara bra på riktigt liksom? Ja, men jag menar att kunden vill komma. Och det tror jag är precis samma sak här, för jag menar det kommer klart att det kommer byta, jag menar du har ju väldigt långa, bygger ut kärnkraftverk så du inlåser tåg. Men nästa gång, även fast cykeln är 20 eller 25 eller 35 år, så kommer du ändå göra en utvärdering, va? Och samma sak gäller ju det här, sen så är det olika höga barriärer, men jag tror mindsetet, och jag tror Bo nämner också, det är ju att vara bäst, eller bra på riktigt. Va? Kommer att göra, hur många connections har ni gjort på främmande fordon? Jag kan inte det i detalj, men ett par tusen kanske. Och det beror i allmänhet på att det är mixed fleets då. Och man vill ha koll på det och så vidare. Så att det förekommer ju naturligtvis också. Och det kommer ju med affären som sådan, att i vissa fall så börjar det ju med att vi tar över kundens verkstad till exempel och opererar den. En bedde då, fast liksom när det gäller verkstadstjänsterna hos kund, va? Och då vill man att vi ska ta hand om logistik eller försäkring, vad det nu kan vara. Och då kan det även vara connectivity liksom. Min story är nog väldigt, väldigt lik faktiskt. Om man tar ett exempel på när vi, våran outsourcingaffär. När vi tar över och managerar nätverk för operatörer, så har vi ett ställe i Rumänien. Så är ett av de här fyra. Så om vi då tar Rumänien, så är det mer än 20 operatörer som körs från samma ställe i Rumänien. Och i Rumänien har vi valt för att vi vet om att kompetensen finns där. Universiteten finns där som kan producera den här kompetensen som vi då behöver. Och att vi har tillräckligt bra med infrastruktur i form av faktiskt den här konnektiviteten och komma tillbaka till slutkunden. Vill slutkunden verkligen var den inlåsningssituationen eller den här behovet utav att hela tiden komma tillbaka till oss? Nej, jag med. Det är såklart att de hellre vill kunna köra sitt eget race. Men om vi kör det på absolut bästa sätt, så vet de om att det finns inte en möjlighet att göra det till samma pris. Och om du då börjar jämföra priset och kvaliteten, vad du får ut och vad du i slutändan måste kunna leverera till slutkunden på samma sätt. Vilka är våra slutkunder? Ja, men då måste du faktiskt ha en viss kvalitet på de där delarna. Mm. Sen den andra delen, om man bara tänker vad vi piskar på, verkligen då bokstavligt har piska på internt. Den personen utav då säljledet som inte klarar av att göra det här remote. Så istället om du skulle leverera exakt samma lösningen i England till engelsmän och inte plockat bort de här till Rumänien, då är det ju jätteenkelt för, om man säger då, 3 UK att de plockar bara tillbaks det här efter de här 20 åren eller de här 3 åren eller vad det kan vara. Och då har vi tappat hela möjligheten. Men då är det ju snarare a loss for us. Snarare någonting annat. Då har vi egentligen gjort någonting som är väldigt korkat för vår egen del. För vi hade kunnat ha kommit mycket, mycket bättre undan om vi hade gjort det i Rumänien. Lite tufft med slutkunden där till att börja med, och haft den här dialogen att det faktiskt kommer hamna i Rumänien istället för att vara ett par meter bort. Mm. Så egentligen väldigt lika, men två helt olika områden. Ja, jag vet inte. Alltså, relaterat till det du sa var liksom att
hur man skapar nätverk, vilka man jobbar ihop med, vilka är ens partner och hur ser hela den bilden ut? Hur skapar man den, det klustret av företag eller liksom, samarbetspartner man vill ha? Vi pratade på fika tidigare här om offentlig upphandling och hur man liksom har en, okay, vi har en RFQ där vi frågar om så här, man ska bara plocka in svaret, nu får jag göra den här uppgiften och sen så efter det så får du inte göra den sen. Och det är inte riktigt så man vill ha det för att få upp den typen av kultur och hur man jobbar med det. Och det finns olika kulturer och olika bolag också hur man vill jobba med det. Martin ville lägga till något. Nej, jag vet inte vad jag vill lägga till något, men jag tycker just det som du säger med nätverket, vi har pratat mycket om det här också, hur går man mer mot lösning, och jag tycker du hade en bra lista där också på lite olika saker som måste ske, va? Mm. Och jag tror så här att, för att liksom det här med solution provider, och nu är vi liksom, liksom inte, jag höll på att säga bla bla bla, men det är jätteviktigt, vi jobbar jättemycket med, men någonstans är ju det en trust-resa över tid, tycker jag liksom. Det börjar inte med att från en dag så är det liksom leverera en lastbil och dag två så leverera en total lösning och det är integrerat och cateringen på bolaget och allt det där. Det här är ju trust över tid, va? Men är man öppen för det, då kan man också se, ja men vänta, då kan ju den bidra där och vi vet och liksom, det är därför vi liksom jobbar med triangeln, att det ofta är flera steg liksom. Mm. Men jag tror liksom den tidsaspekten är väldigt viktig för att lyckas liksom, att man förstår att det tar tid liksom. Kommer IKEA i fortsättningen inte kunna anlita några som inte har Scania-bilar om de ska nå sina mål? Jag tror så här. Jag tror att de kan anlita andra också, men jag menar, mer exemplet är att ska de eller andra lyckas över tid, så behöver de, precis som vi behöver göra när vi köper in saker eller jobbar med nätverket av underleverantörer och partners, tänka i flera led. Och se värdekedjan över ett större, flera led helt enkelt, bland annat inköpsarbetet, i hur man designar system och tillsammans inte som suboptimera sin del i det, alltså gå ifrån den funktionella verkstaden. Va? Och det är det jag menar, det är det vi har gjort i de fysiska flödena, till exempel inom produktion. Där har vi liksom gått ifrån att vi har, nu har vi svarvavdelning och en svetsavdelning och en härdavdelning och sådana saker, vi har satt upp flöden liksom. Och det måste man orka göra även i det mer makroekonomiska större flödena. Liksom. Frågor ifrån auditoriet? Staffan. Staffan Håkansson heter jag. Vi hörde före kaffepausen här IT-företagen berättade om hur man jobbar med industrin. Nu har vi hört industrin och jag har känsla av att Ericsson har ganska mycket egna IT-resurser. Men hur är det med Scania och med Assa Abloy? Hur mycket har ni in-house och hur mycket vågar ni lägga på utomstående konsulter? Hur viktigt är det att det här är en del av er core business? Den avvägningen skulle vara intressant att föra en kommentar till. Ja. Om jag kan ta ett exempel här. Vi har ett teknikcenter i Stockholm med, nu är det Stockholm, Krakow och Spanien, alltså storleksordning 120 personer. Startades upp 2005 och ända till förra året så var kostnaderna för utomstående konsulter större än våra egna kostnader för personal. Nu är det lite annorlunda, vi har fler in-house än vi har konsulter, men det är fortfarande 60, 40, 70, 30. Vi siktar mot 70-30. Och det är par anledningar till att vi har behållit naturligtvis flexibiliteten av 30 kvar, men sen är det kunskap. Dels inflödet. Jag menar, ädel fisk simmar i strömmande vatten. Vi behöver ett inflöde. Det får vi av HiQ och andra. Vi jobbar till exempel med HiQ. Det finns specialistexempel, UHF eller radioteknologi, RFID-teknologi, krypteringsteknologi. Den typen av frågor behöver vi också. Där är vi inte fullärda ännu, så det behöver vi ta utifrån. Så jag ser att vi kommer fortsätta att jobba med både och. Jag tror att det är väldigt väsentligt. Det är ju samma med Scania då. Men om man ändå tittar på, vi börjar med produktutvecklingsorganisationen på Scania, forskning och utveckling, så ser vi ju trenden hur mycket vi har gått mer mot mjuk. Alltså, så man inte bara tänker på traditionell ISIT, utan liksom i fordonsutvecklingen. Jag kommer ihåg när jag var chef för grundmotorutvecklingen på Scania. Då var ju det en sektion, det var en hundratal, och då hade vi en grupp på motorutveckling som höll på med
med motorstyrsystem och så vidare. Va? Idag så har vi en hel avdelning, alltså det är grupp, om man bara tar vår vokabulär då, grupp, sektion, avdelning. Då har vi både avdelningar både på helfordon, som Lars Gunnar är ansvarig för, och sen så på motorsidan och så vidare. Så att liksom förskjutningen mot mjukvaruutveckling, styrsystem och de här bitarna har ju accelererat kraftigt. Och sen dessutom har vi ökat hela forskning- och utvecklingssidan. Va? Men där har det gått mycket snabbare derivata. Det gäller ju även det här när det gäller då connectivity och hur vi jobbar med det. Och även affärskritiska system. Och det kanske vi är väl konservativa, vad vet jag. Men även affärskritiska system när det gäller produktion, våra konfiguratorer, våra produktspecsystem. För att det hänger ut så nära med vårt sätt att jobba med modularisering och så vidare. Så, men självklart så ingår det väldigt mycket konsultkompetenser av samma skäl som Ulf inne på det var. Att vi behöver få in olika infallsvinklar, vad som gäller och så vidare. Det som är intressant tycker jag, som vi har pratat och resonerat rätt mycket om på senare tid, det är ju det här med, vi sa så här, ja, big data. Och vi får ju in mycket data, om man säger så. Och sen så blir det på något sätt, jag tycker så här, det kanske jag gör det lite för enkelt för mig, men om jag bara till och med en sekund och säger så här, att någonstans säger jag, okej, alla connected vehicles vi har, så är det ju tre faser på något sätt som vi kan använda. Det är ju collection först och främst, va? Hur samlar vi in detta och vad ska vi samla in? Och det är ju väldigt viktigt att vi gör det, tycker jag, på forskning- och utvecklingsorganisationer, och det är skälet att vi behöver få in kvalitetssäkra data. Vi vet att det här stämmer, det är verifierat, så att när vi lägger in det i våra lagringsenheter där. Jag ser det som ett parts logistics center med massa bra data liksom. Nästa steg är, var ligger analysen av den här datan? Hur kör vi samman det här så vi får mönster eller mot enskild kund, enskild bil eller större mönster mot en bransch till exempel? Och det sista, vilken action tar vi på det? Alltså vem är det som sen använder och säger så här liksom, okej, givet att vi fick den flaggan eller det och det, vem är det som gör någonting av den här datan? Så jag tycker collection, analysis, action, det är liksom. Och många processer och bolag pratar väldigt mycket om den första. Men borde vi inte ha den där signalen också? Den och den och den och fan hans jävla mormor, va? Men sen så, vad ska vi använda det till? Hur blir det affär? Hur ser vi till? Och då tycker jag en viktig del här. Vi kallar det för push och pull. Pull-signal tycker jag är typiskt så här liksom. När någon behöver datan vid ett visst tillfälle. Typiskt säljare ska åka till en kund. Vi vet att han har 10 bilar. On demand, ta ut datan, ha ett bra mönster, vad är det som har hänt, hur ska vi göra och liksom vad ligger i korten så att säga med vår nya teknologi, det är on demand, va. Push är typiskt liksom, flagga, det börjar hända någonting med lastbilen, in i vårt system via Scania Assistance som är 24/7 då, som sedan många år, va. Och sen så sker det någonting, ringer kunden, in med den här, du är nu i Frankfurt, du ska till Koblenz, vi tar in dig i Koblenz, gör det här bytet liksom, det är push, va. Och de här grejerna tycker jag är väldigt intressant att få tag på, så att det inte bara blir teori, ja, om man säger så. Nu, vi har kommit en bra bit på väg, men det finns jättemycket att göra. Och det finns en övertro på ett antalet parametrar, snarare än använd dem ni har och kör igenom det konsistent i hela organisationen, så att liksom varje kund, oavsett om man är i Bangalore eller i Eskilstuna, får användning av det här. Ofta piloterar man ju allt detta, vet vi har jättebra pilot i Arvika här. Ja, men de andra 85 000 kunderna då liksom. Jag kan lägga till också, för vi har även från våran sida så har vi en hel del konsulter för att få in både i pikar, när det är beroende på hur projekten ser ut, men även i spetskompetens och även i nya områden. Så vi har en ganska stor flöde både inom IT-sidan och R&D-sidan. Sen är vi ju, om man bara tänker i Sverige, så är vi 18 000 totalt, inklusive huvudkontor, fabriker och R&D. Så det är en stor blandning. Jag vet inte exakt hur många procent vi har av allihopa då som är konsulter. Men det är ju en ganska stor snurr utav människor. Jag menar, du, Lars, hade ju dina rötter från Ericsson. Jag menar, vi har ju jobbat ihop med OF också. Så det blir den snurren i varje fall från våran sida. Så det är inte bara inhemskt. Långt ifrån inhemskt. Plus kanske man också ska tillägga de här 30 000 som kommer från operatörerna. De sitter ju väldigt ofta på någon slags mellanting mellan nätverksperspektivet och IT-perspektivet som vi plockar direkt från kunden som hoppar in med sitt då seende. Och sen så i hälften av fallet är de kvar, i hälften av fallen så hittar de andra positioner. Ja. Hej, Stein Andersen. Jag jobbar på ett litet konsultföretag och ni representerar stora konsultköpare. Och ni har ju legat långt fram i det här med att använda konsultmäklare för att köpa in konsulter. Hur tycker ni att det har fungerat?
Jag tänker på, har ni fått bättre priser, bättre kompetens? Jag har ingen erfarenhet faktiskt, personligen av det. Jag kan ta, för vi har en stor del. Och då kan man ju då, man måste ju alltid börja sig, varför har vi börjat med det? Och vad var det som gjorde att vi var tvungna att implementera det? Det var att det var så mycket kostnader som bara sprang rakt ut genom dörren, så det fanns ingen möjlighet att kontrollera. Om man kollade på år 2001, när vi var på toppen innan det faktiskt small, så var vi 110 000 personer internt. Men sen så var det upp till nästan 130 000 inklusive konsulter, som var en skenande kostnad som vi inte hade kontroll över. Så när vi sen så började ta tillbaka det där, vi gick ner och blev 44 000. Så från 130 till 44 000, bara på de där fåtalen åren. Och när vi då började bygga upp det där, pö om pö, så är det ju då, hur fick man in effektivitet och självklart då prismedvetenheten i det hela? Så man kunde få effektivitet, prismedvetenheten och på det sättet kvaliteten. Och jag skulle vilja säga att det fungerar väldigt bra så länge som vi har vår sourcing som vet om vad det faktiskt är för någonting som vi ska generera för någonting. Så när du har den delen i en e-auction som säger att det här är vad vi ska komma fram till, så du har kompetensen utav det, funkar det kanon. För man vet om vilket scope man handlar om. Där det inte funkar, det är när, om man säger, sourcingprocessen inte har full insyn i vad resultatet ska bli, eller att scopet inte är tillräckligt bra. Då blir det ju ren pannkaka. Så här skulle vi säga att det är helt beroende på vilket utav de här pendeln som du tar. Och jag menar, det är såklart att det ska gå till kvalitet, prismedvetenhet och effektivitet. Så det är någon slags mixed bag utav det hela. Men det är definitivt så att i det stora hela så har vi fått en bättre kvalitet och bättre output utav det. Och det är det som vi mäter. Martin? Ja, hallå. Martin Törngren, Godå. Ni har pratat mycket om tekniktrenderna och företagssamverkan. Om ni fick på en önskelista skriva ner, vad skulle staten göra, vad ska Vinnova göra, vad ska universiteten göra som är absolut viktigast för att stödja svensk konkurrenskraft? En sak, utbilda morgondagens ingenjörer på rätt nivå. Det är det, för mig är det det handlar om. Jag tycker det är fantastiskt intressant. Om man tar de här fyra globala servicecentren, varför har vi valt dem för? Det finns tillräckligt mycket studenter och universiteten har lovat att få fram den kompetensen som behövs för de globala servicecentren. De kommer aldrig kunna jämföras med den utbildningen som vi har i Sverige och den, framförallt den kulturen som vi har i Sverige. Men det är så tydligt när vi väljer de här fyra, apropå vad kommer vi kunna få ut från ett universitetsperspektiv. Så att det gör också, som jag aldrig har tänkt på tidigare, men det gör också reflektionen tillbaka till Sverige. Hur mycket lovar vi att vi faktiskt kan producera, om vi nu kallar det, producera rätt kompetenser och till rätt tid. Mm. Och sen så tror jag att ni har två dina fyra länder och till rätt kostnad. Ja, fast det är olika, absolut. Sen så, man ska ju inte säga att men. Och! Om vi nu tänker på den här paketeringen, det här remote delivery som vi pratar om, och global leverans. Den här standardiseringsdelen, det är då standardisering i form av inom bolaget. För du tog upp det här samma kundbehov, exakt samma lösning. Mm. Det är ju de delarna som då ska göras utav, om man tänker den här pyramiden, den lägsta delen utav kostnaden. För där kan man komma till den repetitiva delen. Det finns, om man då tittar högre upp i den här pyramiden, där behöver en mycket, mycket högre kompetens tillsammans med kulturdel och den här innovativa delen som vi har från ett svenskt perspektiv eller skandinaviskt perspektiv. Och den är till en större kostnad. Sen precis som du säger, det får inte vara hur hög kostnad som helst, utan det måste ju vara inom rimliga marknadsgrunder. Men vi ser ändå att utav de här 64 000 människorna, de 64 000 de är med, vi kommer ha enorma behov utav skandinaver och alla de i högkostnadsländer, samtidigt som vi kommer föra över än mer. Absolut. Till de här globala delarna. Och det är en av de delar som vi fastnar väldigt ofta i politiskt sett. Apropå det känns som att nej, men allting kommer komma till Indien, allting kommer komma till Rumänien. Men gör vi det rätt så kommer det komma en fantastisk massa saker till Rumänien, Indien, Mexiko och Kina. Men i Sverige kommer vi växa mycket, mycket mer än de här 18 000. Om vi då får till det. Så jag tror att den är, det gäller till att...
Jag tycker det är bra att liksom kalla spåren för spåren någonstans. Liksom, att jag menar, det är ju som vi lägger ut en del grejer i Indien och sådana här saker. Det är absolut effektivitet, kvalitet och alla de här bitarna. Men också rätt kost för vissa typer av nivåer när det gäller tjänster och så vidare. Alla går inte att göra. När det gäller svenska universitet tycker jag, och även Vinnova och myndighet och så vidare. Förut självklart basen, jag menar, det håller jag med om. Men också när det gäller forskningsportföljen, att vi jobbar nära ihop. Vi har ett strategiskt samarbete sedan många år med KTH. Där vi också har jobbat aktivt med när det gäller hur bygger vi vår produkt och teknik, framförallt vår tekniska roadmap. Med ett långt perspektiv, så vi har jobbat med scenarioplanering mot 2030. Och sen så vindtunnlat, man är ju lite nördig ändå. Vindtunnlat så att säga, vår produktportfölj och KTH, och vad måste vi ha spetskompetens. Och det har gett oss väldigt mycket kvalitet också i samarbetet, va. Så det tycker jag är en bit. Det andra biten som är viktigt är att vi jobbar vidare med precis det jag pratade om då. Systemtänk. Holistisk syn, det tror jag är en jättemöjlighet för Sverige att jobba över gränserna tillsammans, knyta nätverk och såna här saker. Det kommer vara framtiden. Och kan vi skapa den typen av miljö också i forskningsprojekt, alla Vinnova, men ännu viktigare mellan akademin och till exempel flera av bolagen som står här tillsammans, kommer vara kanon, tror jag. Det myndigheterna kan göra det är, som man också har gjort nu, vi måste få några projekt i backen bara, det är ju innovationsupphandlingen, så vi får några demonstratorer på det vi behöver åstadkomma tillsammans, så vi kan applicera också. Och det kommer dessutom vara en bra affär, eftersom att den offentliga upphandlingen i mångt och mycket ganska suboptimerad. Men det måste man ju visa med ett antal projekt så att det blir på riktigt då. Det är inte så mycket mer att tillägga där, tror jag, men det finns mycket bra man kan göra. Men någonstans, är vi bara duktiga här i Sverige, så kommer vi ha väldigt mycket att göra. Så är det. Men det låter som den här ankdammen Sverige kan vi samverka mycket i. För vi har komplexa lösningar, vi har mycket kompetens och vi har naturliga gränsytor mellan företagen och annat. Så det innebär att det här är en fantastisk grund för framtiden. Igen. Jag tror nästan vi kan ta och sätta stoppen. Då ber jag Fredrik och Lasse och Martin att också komma upp, så får vi tacka allesammans. Tack så mycket, Erik. Tack, tack. Tack, tack, tack. Tack för det.